sinne, så jag stod inte vatten ner ut för hon. Jag hade blivit bättre för sen så kom det inte för vatten. Gå här på den här sidan. Ja. Okej. Jag vet inte hur jag ska dra svär. Allting måste få någon passa här. Om vi ska vara här nere först. Jag måste gå igenom här. Helst skulle jag vilja... Har ni testat så ni hör det där? Alltså, om vi ska ha liksom, jag tror inte det kan stå folk här, om vi ska ha själva kandidaterna här innan när vi är under lottningen. Ja, men precis, men då flyttar vi på dem här. Ja. Sen vill jag, var är Lotti? Vem är Lotti? Lotti är hon som Sara pratar med nu. Jaha. Ja, det tycker jag. Den sitter lite, ja. Gör inte det? Okej. Bra. Ja. Alla är det, så liksom ungefär en buxning som är full. Ja, nej, det är lite så. Chefer då? Nej, det är du inte. Vi är inte med i parti, Europeiska partiet, utan bara hang around. Ja, just det. Men de kommer väl fortsätta vara kvar, eller? Jag vet inte. Vad tycker ni om den logiken? Ja, det var jättebra. Ja. Ja, okej. Bra. Berang Miri, det var han som eldade upp Malmö på första maj, så att liksom det hela schemat blev... Daniel stod och slet sitt hår för att hela schemat spräckte, för han liksom... Han var en show liksom. Det är civil. Jag känner att jag blev täppt här. Liksom. Tjena. Ja, känns bra. Ja. Jag blev stilt. Momentum nu.
ta den. Bara den. Ska du ha den andra, ska du nog ha den på andra. Ja, ta den. Ja, de missade oss idag. Fan. Jag har någon som är neutral som vi kan prata med. Ja, eller hur? Visst kan man vina få stämma av. Ja. Läget. Hej, jag ska träffa dig. Välkommen, vad kul att du är här. Ja, ja, Lotta Folk är producent. Ja, okej. Okay. Nu håller vi på att försöka... Du klassar inte mig som neutral alltså. Ja. Spelare och föreläsare. Tack för senast, det var kul. Ja. Jag rättigheter på nätet. Men om dit eller? Jag vet inte, det svarar inte min. Det har inte du ansvar för, nej. Hallå. Hallå, hej. Var har du lagt dina grejer? Med några personer. Det är tryggt här. Du är påmyggad och klar. Vi väntar på Lena Melina. Hej, vi har i alla fall träffat förr. Ja. Verkställning typ 11:30 när jag skulle lägga. Absolut inte längre än så. Nej. Det där var liksom det var perfekt. Sekunder, så här, hur bra som helst. Tack. Ja, vad bra. Men då hugger jag dig lite här. En verkstad.
Det är otroligt roligt för oss. Det är det första i den här storleken som vi gör. Vi är hemskt glada att alla ni är på plats. Vi kommer att hålla på i ungefär en och en halv timme. Karin Magnusson heter jag. Jag är programledare. Vid min sida har jag självklart också Behrang Miri. Så här kommer upplägget se ut. Kvällens debatt, kvällens program är uppdelat i tre sektioner. Med först fem snabbfrågor, därefter en huvuddebatt i varje sektion. Vi är väldigt glada över att alla partier, i princip tror vi, har respekterat våra önskemål kring att ni tar med nio gäster var. Jag vet inte om alla har hållit det, men vi är ändå glada för att ni har verkligen respekterat det. Men en grej vi vill också påpeka är att när det gäller handklappande och liksom hejande, så avvakta tills efter varje huvuddebatt, mer för att vi ska kunna spara tid och ha så effektiva debatter som möjligt. Mm. Vi uppskattar det. Och vi kommer börja klockan sju, men vi ska faktiskt köra igång med en försändning och ett uppsnack som leds av Malvina Brits. Och då kommer också placeringen i rummet för kandidaterna att lottas. Så varmt välkomna, och över till dig, Malvina. Varmt välkomna. Tack för det, Karin och Behrang. Och nu står jag här mitt i publiken. Är ni taggade här, eller? Oh ja. Ja, vad härligt att höra. En annan i publiken som faktiskt råkar vara statsvetare också, Marcus Oskarsson. Vad tycker du krävs för att det ska bli en bra debatt? Jag tänker på två saker i första hand. Det ena, om det ska bli riktigt högintressant, det är om det ligger nära ett val. Att det är i självaste valveckan, då är det ju extremt intressant. En annan sak är om det blir en hel del känslor, spontant. Så att man inte följer ett skript. Så jag känner att det här kommer bli en riktigt intressant debatt ikväll. Tack för det. Ja, om bara 20 minuter ungefär så kickar vi alltså igång årets första EU-debatt med samtliga partiers toppkandidater på plats. Här har vi Lena Melin, Aftonbladets politiska expert och kommentator. Vi ska ju alldeles strax låta kandidaterna själva välja placering här i rummet. Och det här med var man står under den här typen av debatter är ganska viktigt, eller hur? Vi har sett exempel på när det kan spela stor roll. Ja, nu har tydligen SVT funnit någon hästskoform som har alla partier kan acceptera, men innan de hade hittat den här den gyllene lösningen på alltihopa, så gick det ju faktiskt så långt att både Håkan Juholt och Lars Ohly bojkottade den partiledardebatten i SVT för de inte ville stå så nära Jimmy Åkesson. Ja, just det. Men vi låter kandidaterna välja själva. Men först, valdeltagandet i EU-val brukar vara ganska så lågt. Men det är viktigt att rösta, det tycker vi på Aftonbladet. Det tycker de som har anslutit till vår kampanj Jag ska rösta. Och så här säger några kända ansikten om varför de tycker att du ska gå ner till vallokalerna nu på söndag. Jag ska rösta. Jag ska rösta. Jag röstar i EU-valet. Ja, jag kommer i alla fall att rösta i EU-valet, även om jag tror att mina apor kan fatta mycket bättre beslut än vad aporna i Bryssel brukar göra. Eller hur? Jag ska rösta i EU-valet, och jag tycker det är en självklarhet. Jag tycker att du ska rösta. Jag tycker att rösta, det är en fantastisk rättighet vi har i vårt land. Jag röstar i EU-valet för att jag är faktiskt rädd för det Europa som jag ser växa fram. Ett Europa där kvinnors rättigheter över att bestämma över sina egna kroppar inskränks. Ett Europa där rasism blir allt mer neutraliserat. Jag brukar säga till mina barn att det är livsviktigt att rösta och att faktiskt göra sig rösthörd. Om man inte röstar, så jag tycker att man är lite menlös. Jag tycker det är en självklarhet och väldigt naturlig grej att göra för att bidra med sin åsikt. Jag har en röst och jag kommer att använda den. Mitt tips till dig, var smart, rösta. Ja, nu har det blivit hög tid att låta våra toppkandidater välja placering. Det kommer gå till på det här sättet. Vi kommer lotta vilken ordning de får välja plats på. Jag har lagt 10 lappar i den här hatten. På lapparna så står det ett nummer från 1 till 10. Den som får nummer 1 väljer först. Den som får nummer 10 väljer sist. Inte svårare än så. Och nu har vi våra toppkandidater på plats här bakom mig. Mickade och sminkade och fina. Så att jag går helt enkelt runt med hatten. Kent Johansson. Ja, det är spännande. Jättespännande. Jag tar den där, tror jag. Den ser bra ut. Ja, så har vi Malin Björk här. Tack. Hej. Jag tar den där. 10, jag får inte välja.
Ja, det är bara att hugga in. Jag kan ta den. Den ser bara... Och Lars, du står lite långt bak. Två, det kanske är det. Du fick två. Här. Så då. Perfekt. Så lägger vi hatten där så länge. Okej. Vem fick då nummer ett på sin lapp? Ska vi se Piratpartiet? Hans Engström, gratulerar. Du får välja först. Hur tänker du då? Vart vill du stå? Är det bara placeringen eller är det talarordningen också? Ja, det här är bara placering. Är det bara placering? Då vill jag stå i mitten. I mitten? Är det viktigt tycker du vart man står? Nej, det tycker jag förstås inte. Men eftersom jag får välja så väljer jag att ställa mig i mitten. Vi är varken höger eller vänster. Och det är bara, ja, så nu står jag här i mitten. Härligt. Vem har nummer två på sin lapp? Det har jag. Lars Adaktusson. Vad bra. Då får du välja plats. Hur tänker du? Jag tänker att jag ställer mig bredvid Christian här. Han och jag har en del att prata om. Så att det kan vara bra att stå nära honom. Ja, men vad härligt. Vem har nummer tre på sin laptop? Det har jag. Gunnar Hökmark. Så jag tror vi får ta hand om piraterna och tränga in honom i mitten. Det är jättebra att ha så många kompisar redan. Ja, men ni bygger liksom ut från mitten här. Är det något... Vad säger Nej, jag du? Tycker om att ha honom till vänster om mig. Okej, nummer fyra då. En gubbe till. En gubbe till, Peter Eriksson. Tack, ja. Fick jag den. Hur tänker du, Peter? Ja, jag tar den här då. Kul att se dig. Mm. Det är knappt jag gick in emellan. Ja, precis. Ja, det skvätter vatten överallt här. Men nu får ni göra något oväntat. Vi kan inte ha alla bara bygga ut från mitten. Vem är nummer fem? Jag, Marita Ulfskog. Jag bryter den onda cirkeln av bara gubbar. Ja. Välkommen. Tack så bra. Nu ser det bättre ut. Fint. Nummer sex är vi på, va? Ja, vad bra. Fik. Nummer sex, vart vill du stå? Jag ställer mig här. Jaha. Så tänker jag att en annan kvinna ställer sig på ytterkanten där också. Ja, är det bra med kvinnor så på ytterkanten? Så får de hålla sig i mitten om de vill. Ja, ja. Härligt. Då ska vi se, då är vi på nummer sju, va? Sju. Sju? Det är jag. Det är du. Marit. Jag ställer mig här för jag kommer kanske att behöva en stol. Ja. Och då är detta enklast. Det är en bra anledning. Det gör inte ont i ryggen men av och till sträcka nerverna. Jag förstår. Då är vi på åtta. Det är jag. Kent. Hur tänker du nu då? Ja, mellan två damer vore det trevligt. Ja. Vågar du det? Ja. Ser inga problem. Då är det bara att passa på innan någon annan tar platsen. Då har vi bara två kvar. Ja. Du har plats. Nio. Då är det dags för dig att välja. Tack. Oj. Stackars Malin. Ja. Och Malin Björk. Ja. Vänsterpartiet. Känns det bra med placeringen allihopa? Känner nej. Ni? Nej. Ja. Nej. Är ni är inte nöjda. Det är inget vatten här. Det ska vi ordna. Det kommer nu. Tack. Då ska vi alldeles strax köra igång. Ni märker det att era ståbord är lite svajiga så ni får hålla koll på ert vatten. Innan vi kör igång med EU-debatten så kommer vi att få höra Martin Stenmark uppträda. Han kommer sjunga för oss alldeles strax. Jag tror att han är på väg upp på scenen. Nej, det var han inte riktigt än. Jo då! Ja, men vad härligt! Applåd för Martin. Tack så mycket. Det här ser lovande ut. Ja, det tycker jag också. Ja, vilket gäng. Martin, hur mycket tycker du att såna här politikerdebatter spelar roll? Vad betyder de för dig när du ska bestämma dig för vad du ska rösta på? Ja, men jag tycker att det är bra om man får den här sista putten, kan jag tycka. Om man är, man kanske inte är jättepåläst. Man kanske har, som jag, några ämnen som man kanske vurmar för. Och därför tycker jag att det är ett alldeles yppligt tillfälle att alla är på plats. Om man faktiskt får någon slags, en sista uppfattning innan valet. Tycker jag är kanon. Vad härligt. Martin, kör hårt. Alldeles strax så börjar debatten. Men först ska vi lyssna till Martin Stenmark. Stor applåd. Vänner, kör vi!
andra sover vi. Och jag vill kyssas under täcket, helst uppe på ett tag, så att stjärnorna kan se oss, vi är vuxna sommarbarn. Lycka till. Tack för det Martin Stenmark. Nu har jag tagit plats här med min kära kollega Lena Melin. Vi kommer sitta här med våra datorer och ta emot kommentarer och frågor från er som tittar där hemma. Kan ni ställa dem till oss så svarar vi på det. Lena, hur kommer det sig att valdeltagandet brukar vara så lågt i just EU-val? Jag tror att det beror på det som de flesta säger att det beror på, nämligen att de känner sig okunniga och att Bryssel är jättelångt borta. Men jag skulle vilja säga att de flesta har väldigt ringa kunskaper om hur riksdagen fungerar också. Det hindrar ingen från att rösta i riksdagsvalet, så jag tycker man ska göra som där, gå på lite på känsla helt enkelt. Gå på känsla. Men hur röstar folk i EU-val då? Finns det någon skillnad från hur man röstar i riksdagen så att säga? Ja, det är ganska stor skillnad. De stora partierna brukar göra sämre ifrån sig i EU-valet än i riksdagsvalet, alltså Moderaterna och Socialdemokraterna. Och det brukar ju alltid vara någon liten Marit Paulsen-effekt ifall hon är med. Och kan det slinka in av parti som skulle inte ha så stor chans i riksdagsvalet, till exempel Piratpartiet. De fick ju 2 mandat i förra valet. Mm. Men är folk mer otrogna sina partier? Alltså? Absolut. Varför skulle du säga att det är viktigt att rösta i det här valet då? Ja, det är viktigt av en väldigt massa skäl. Men framförallt för att EU-parlamentet är en väldigt, alltså det har makt. Och det påverkar Sverige på ett väldigt påtagligt sätt. Ungefär 60% av all lagstiftning som passerar riksdagen har sitt ursprung i EU. Och bara det är ju ett skäl att, så att säga, påverka besluten från början och inte lite på slutet. Vad skulle du säga, vad kan partierna göra för att öka valdeltagandet? Ja, de kan ha spännande kandidater som man gärna lyssnar på, som man tror kommer att göra bra ifrån sig i parlamentet, som får tunga uppdrag där. För att spelrummet för en enskild ledamot är ju större i EU-parlamentet än i riksdagen. Mm.
Och lyft, naturligtvis det vanliga politiska arbetet och lyfta fram de frågor som man tycker är viktigast och vill driva i parlamentet. Och då måste det vara en parlamentsfråga. Vi har ju haft lite EU-skola med dig här, både i tidningen och i TV. Vad skulle du säga, vad är det man behöver veta om EU? Vad är det folk inte har koll på men som de borde ha koll på? Ja, det mest grundläggande är nämligen vad de olika institutionerna gör. Det har människor inte kläm på. Vad är det för institutioner? EU-kommissionen, ministerrådet och parlamentet tänkte jag på i första hand. Det finns ju fler, men de är ju de viktigaste. Och vad är det för skillnad mellan dem då, om vi ska bara dra det lite kort? EU-kommissionen har visserligen en politisk ledning, men är som ett regeringskansli. Alltså den lägger trots det fram förslag som sen ministerrådet och parlamentet ska fatta beslut om. Och i nästan alla fall, eller i väldigt många fall, så måste de vara ense, annars så blir det inget beslut. Och nu röstar vi till EU-parlamentet. Just det. Och ministerrådet, där sitter representanter för medlemsländernas regeringar. Just det. Är det något mer sånt där som folk brukar fråga dig om EU? Ja, alla säger att det är så jättebyråkratiskt, och det är klart det är byråkrati på ett annat sätt än vi är vana vid. Men jag måste säga att EU-parlamentet är en fantastiskt spännande plats. Alltså det är mycket roligare debatten än i riksdagen, och ledamöterna är fantastiskt kunniga på sina områden, som ju ofta är ganska smala, kan vara ganska smala, men å andra sidan kan de desto mer. Nu ska vi alldeles strax ha en stor debatt. Det är 10 politiker här hos oss ikväll. Vad skulle du säga skiljer en sån här debatt från partiledardebatter som vi också har? Ja, det här är ju skillnaden är helt enkelt att de inte är partiledare utan kandiderar till ett uppdrag i EU-parlamentet. Ja, det är den enkla skillnaden. Men brukar det vara någon skillnad i fart och fläkt? Ja, det återstår att se. Jag hoppas att det blir lika fartigt och fläktigt som en partiledardebatt. Är du taggad inför kvällen nu då? Jajamensan. Det hoppas jag alla andra också. Ja, vad härligt. Då kör vi igång debatten om ungefär 5 minuter. Och glöm inte att delta nu i chatten. Jag kommer att ställa olika frågor till er tittare som jag gärna vill att ni svarar på. Och häng med oss på Twitter också. Det är hashtag partiprogrammet som vi använder oss av då. Vad fan gjorde jag brillorna? Thank you.
en känsla att vilja ta ett Du tittar på partiprogrammet som ikväll helt och hållet kommer ägna sig åt att diskutera och debattera valet till EU-parlamentet nu på söndag. Vi har samlat partiernas toppkandidater för en superdebatt. Hur kandidaterna står har lottat sedan tidigare och debattens frågor har valts av svenska folket. Strax ska vi avslöja vilka frågorna är. Det ska vi göra. Först tänkte jag vända mig till dig, Lars Adaktusson. Det här är ju en valrörelse som faktiskt brukar vara lite loj om man jämför med riksdagsvalet. Du är gammal journalist, du har lett massa debatter. Hur ska vi göra för att den här debatten ska bli riktigt fartig och klargörande? Ni ska kräva tydliga och klara besked av alla partier i de frågor som kommer upp. Sen tror jag att intresset för EU-valet har ökat väldigt mycket de senaste dagarna och de senaste veckorna. Så jag tror att det är väldigt många som vill hänga med i den här debatten och titta på och lyssna på de olika alternativ som finns i svensk politik inför det här valet, som ju är väldigt viktigt. Vi gör vårt jobb så bra vi kan, ni gör ert jobb så bra ni kan, eller hur Brang? Det stämmer Karin, och ja, Lars Adaktusson är en av de mer kända toppkandidaterna. Men vilka är de andra? Ni ska få lite mer information kring andra. Titta. Kent Johansson efterträdde Lena Ek i Europaparlamentet 2011. Han brinner för ett grönt, öppet och hållbart Europa, men vill däremot inte se försäljning av vin och öl på livsmedelsbutikerna. Peter Lundgren är Sverigedemokraternas andra namn. Han är lastbilschaffisen från Gnosjö som äger 5 bilar. Han vill på sikt avveckla EU och med sin slogan "För att det behövs" hoppas Lundgren att ta SDs första mandat i EU-parlamentet. Folkpartiets toppnamn heter för tredje gången Marit Paulsen. I förra EU-valet tyckte 221 000 svenskar att den Oslofödda veteranen var rätt hand för jobbet. Paulsen brinner för djuren och naturen och är hedersdoktor vid Chalmers tekniska högskola. Peter Eriksson är Miljöpartiets andra namn. Han var språkrör tillsammans med Maria Wetterstrand och vill nu ta steget ut i Europa. Eriksson är uppväxt i Strängnäs och vill ha sol, vind och vatten i EU istället för kol och stål. Marita Ulfskog har suttit i parlamentet sedan 2009. Hon har innan dess haft många tunga uppdrag i Socialdemokraterna. Ulfskog brinner för att stärka arbetsrätten och har beskrivit sig själv som mjuk och god inuti, fast lite taggig utanpå. Vänsterpartiets toppnamn Malin Björk har varit tjänsteman i Europaparlamentet sedan 2009. Hon är emot ett frihandelsavtal med USA. Hon gillar att dansa, hon har 2 guldfiskar och tycker inte att välfärden ska vara till salu. Gunnar Hökmark har 2 mandatperioder i Europaparlamentet bakom sig och siktar på tredje gången gilt. Han kampanjar med sin frihetsbuss, vill minska byråkratin i EU och säger sig ha verkat för frihet sedan 1952, då han föddes i Ystad. Förra gången fick uppstickarna Fi 2,2% i EU-valet. Men med människorättskämpen Soraya Post i toppen hoppas partiet nu på att vinna väljarnas förtroende. Post brinner för jämställdhet och hennes slogan inför valet är "Vår värld eller ingen värld alls". Matematikern Christian Engström har 1 av Piratpartiets 2 EU-mandat. Han vill se ett fritt och öppet internet och tycker att Europaparlamentet innehåller lika mycket politiskt maktspel som tv-serien Game of Thrones. Under sin tid som programledare på SVT röstade Lars Adaktusson inte i några val. Nu gör han politisk karriär i Kristdemokraterna. Adaktusson vill se en schysstare asylpolitik. Han tycker att det är K1 i KD som är det viktiga och han gillar italiensk mat.
Ja, där fick ni möta toppkandidaterna. Så här har det gått till. Vi har låtit Sverige tycker, som är ett samarbete mellan Aftonbladet och opinionsundersökningsföretaget Initio, fråga vilka ämnen svenska folket tycker är de viktigaste. 1243 personer har svarat, och i åldersgruppen 18-30 ser resultatet ut så här. På tredje plats kommer frågan om miljö. På andra plats övervakning på internet. Och på första plats hamnade frågan om social trygghet. Då handlar det om hur Europa ska gå från kris till arbete. Berang. Lena, blir du överraskad över att det är just de här frågorna som de unga vill att toppkandidaterna ska debattera kring? Trygghet tycker jag kanske är lite... Man brukar ju vara lite äventyrligare lagd när man är ung. Och du tycker inte det är så äventyrligt med andra ord? Nej, men jag tänker på liksom typ pensionen redan då. Det är lite väl trygghetstörstande tycker jag nog. Okej, där ser man Lena. Jämför man med hela gruppen så ser faktiskt resultatet ut så här. 1. Sysselsättning. 2. Social trygghet. Och på tredje plats miljö. Där kom ju frågan om övervakning långt ner i listan. Över något som de tycker är viktigt. Varför? Nej, det kanske är en fråga som är större bland yngre människor än bland lite äldre. Som kanske inte till fullo har begripit vilka avtryck vi sätter i cyberrymden så fort vi gör någonting. Jättebra, Lena. Malvina, du har ju koll på Cover It Live ikväll. Vad händer ikväll? Det som händer ikväll är att vi såklart vill att ni ska vara med och delta i de ämnena som vi diskuterar här under kvällen. Redan nu har folk börjat skriva i chatten. Det är jätteroligt. Jag kommer alldeles strax att lägga ut en tittarfråga som jag också vill att ni svarar på. Så häng med, och på Twitter, glöm inte det att det är hashtaggen partiprogrammet som gäller. Tack så mycket, Malvina. Och vi ska nu börja med 5 snabba ja eller nej frågor. På ert bord, alla toppkandidater, så finns det ett rött kort. Ni är inte färgblinda, va? Och det här är ett grönt kort. Det röda är då nej, ifall ni tycker nej kring en av de här snabbfrågorna. Och det gröna är ett ja. Är ni redo? Yes. Jag vill höra, är ni redo? Ja. Ja, då kör vi. 1. Ska Turkiet få bli medlem i EU? Tack så mycket. Ska EU omfördela resurser från rika regioner till fattiga? Ber du om doggybag på restaurang för att minska matsvinnet? Ska det vara lag på att europeiska börsbolag ska ha minst 40% kvinnor i styrelserna? Tack. Och sista snabbfrågan för denna omgången är: ska EU-länder ha bindande delmål till 2030 för förnybar energi? Och för alla er där hemma som är tänkta med där ute, så kan ni titta på grafiken för att se just hur toppkandidaterna har svarat på våra frågor. Och här kan man ju se att alla partier är för att Turkiet ska in i EU förutom Sverigedemokraterna. Intressant. Över till dig, Karin. En av de frågor som våra tittare och svenska folket prioriterar högt handlar alltså om miljö. Det är där vi tar vårt avstamp ikväll. Första frågan handlar om bindande delmål. Bindande delmål för förnybar energi innebär alltså att länderna förbinder sig till att en viss procentandel energi ska komma från exempelvis vatten, sol eller vindkraft. Gunnar Hökmark, jag börjar med dig. Ni är emot detta. Varför? Därför att jag tycker man ska ha en enda prioritet. Har man flera olika prioriteter prioriterar man inte så mycket. Och det som jag vill att man ska prioritera är att man ska minska nedsläppen av CO2-utsläpp. Det har vi lyckats med rätt bra i Sverige just genom att vi har prioriterat detta. Men ska man börja detaljstyra hur medlemsstaterna gör, så handlar det i praktiken om att man börjar också styra medlemsstaternas energipolitik. Det är så, ska man kunna minska utsläppen så måste man energieffektivisera och man måste ha förnyelsebart. Men jag tror att Sveriges riksdag är bättre på att ta beslut om hur man gör det än oss som sitter i Bryssel. Miljöpartiet, Peter Eriksson, håller du med Gunnar Hökmark?
Jag tycker att det är helt fel. Vi behöver mål som är bindande för också förnybart och energieffektivisering. För vi vet att annars är det lättare att dribbla bort de här målen och göra saker som innebär att utsläppen i själva verket inte minskar och inte hos oss, utan man försöker få det någon annanstans. Vi vet att de regler som finns idag, det har inneburit att företag har satsat mer på innovationer och nya förnybara metoder. Och det måste man få, de långsiktiga besluten i företagen runt om i Europa, om man ska våga satsa på framtiden. Vi släpper in Vänsterpartiet. Ja, det verkar, tycker jag, ibland som att politiker diskuterar hur lite vi måste göra för att klara klimatmålen. Och det är ju precis tvärtom, att vi måste, om vi inte tar tag i det här nu så har vi inte det handlingsutrymme som vi behöver. Och det är klart att vi ska ha tre bindande mål på EU-nivå, annars så vill man inte ställa om. Och jag vill säga att det här är en ödesfråga för nästa Europaparlament. Vi i Vänsterpartiet står väldigt tydligt bakom en ambitiös klimatpolitik, och vi har tyvärr högern emot oss i den här frågan. Marita Ulfskog. Om man inte har bindande mål, då innebär det ju att man har lite lösa mål och då når man dem inte. Det är otroligt viktigt att man har tre bindande mål om man vill nå resultaten. Det intressanta är att det är dessutom tvärt emot vad Hökmark säger. Innebär att varje land själv bestämmer hur man ska nå målen. Man detaljreglerar alltså inte, så att han motsäger sig själv. Så det är postkort. Ja, jag tänker som min slogan, vi har bara en värld eller ingen alls, och vi måste absolut värna om den värld vi har, och det gör vi bäst om vi kan komma överens om gemensamma miljömål, men också sätter det en tidsram för hur vi ska nå dit naturligtvis. Och vi tycker att de subventioner som ges idag hellre ska ge till subventioner för att utveckla och forska om förnybar energi. Gunnar Hökmark, din linje verkar, du verkar vara ganska ensam här. Ja, just här kanske jag är ensam. Men jag tycker så. Nej då. Mm. Utmärkt. Vi släpper in dig sen. En viktig sak är att prioriterar man en sak, har jag lärt mig, då har man prioriterat. Prioriterar man 10 saker som man inte prioriterat. Prioriterar man 3 saker, prioriterar man var en av de sakerna mindre. Jag vill inte hamna i en situation där ett medlemsland säger att vi nådde det målet men inte det andra. Och sen så vi nådde det målet men inte det andra. Det får inte bli en ursäkt, för det finns ett övergripande mål. Och där tror jag det är rätt intressant. Där finns ingen skiljelinje. Alla vill se till att vi har ett övergripande mål för att minska utsläppen. Men jag vill prioritera det mer än att bygga upp en massa delmål. Nu släpper vi in Kristdemokraterna. Jag tycker att den här diskussionen ofta blir ett mästerskap i procentsatser. Den som lägger sig högst vinner. Jag tror att man måste se det här i ett större perspektiv. Vad får de här målen? Vad är prislappen? Vad innebär det i förlorade jobb? Vad innebär det i förlorad tillväxt? Och här ser vi ju väldigt tydligt att de här målen har ett pris. Och jag tycker också att vi måste tala om det. Det innebär nämligen att antalet jobb minskar. Det innebär att vi i Sverige skulle börja avveckla kärnkraften. Och det innebär att industrins förutsättningar försämras väsentligt. Vi måste berätta om det också. Jag tycker att vi ska... Vad vi ska kunna visa som nation i Sverige, det är att det går att förena tydliga klimatmål med ekonomisk tillväxt och jobb. Och det är då vi blir goda förebilder också för omvärlden. Mm. Där släpper vi in Centerpartiet. Jag ska erkänna att här skiljer vi oss då, Moderaterna och Kristdemokraterna i Europaparlamentet. För mig och Centerpartiet är det väldigt viktigt just att ha tydliga klimatmål, att ha förnybar energi. Det är en bild av det samhälle jag vill ha. För mig handlar det inte, som ni beskrev nu, ett samhälle av umbäran, utan det handlar om det samhället jag vill ha. Och skulle det förnybar energi till exempel gå ut över att vi inte behöver ha kärnkraften, då tycker jag bara det är en fördel. Och vi har idag energi. Jag brukar ta ett exempel på hur snabbt vi har gjort omvandlingen. Idag räcker det med gödsel från 5 kor för att driva en familjebil ett år. Fundera på den tekniska utvecklingen i förhållande till när vi hade 4 oxar framför en vagn. Tekniska utvecklingen har gått så att det är ett samhälle som vi vill ha. Jag vill ha ett samhälle som har förnybar energi, och det är bättre att ha jobb och sysselsättning på svensk landsbygd som ger energi till städerna än rysk olja som ger energi till städerna. Tack Centern, vi släpper in Folkpartiet, sen blir det Miljöpartiet, sen kommer vi gå vidare på miljön, fast ett annat spår. Varsågod Marit Paulsen. Jag ber er tänka på ett fenomen, och det är den inre marknaden, sysselsättning etc. Och det fenomen att just nu är brunkolet så oerhört billigt och så oerhört tillgängligt. Självgasen är billig.
den är tillgänglig. Vi lever i ett oerhört farligt läge. Där vi framför allt måste se till hur det ska gå till, vet du, fasen. Både på EU-nivå men framförallt också på global nivå. Se till att koldioxidutsläppen blir vansinnigt dyra. För det billiga brunkolet är det stora hotet mot klimatförändringarna just nu. Peter Eriksson, varsågod. Klimatförändringarna är vår tids ödesfråga. Ja. Och jag tycker det stora problemet här är att både Moderaterna och Kristdemokraterna verkar egentligen inte vilja ha några mål överhuvudtaget för att minska klimatutsläppen. Det syns i Europaparlamentet och hur de har jobbat. Moderaterna har röstat emot och saboterat också att se till de verktyg och möjligheter som finns idag i Europaparlamentet, att de ska fungera i framtiden. Den inriktningen som de har drivit den här tiden. Vi har inte råd att ha sådana parlamentariker i Europa. Vi måste ha sådana som är beredda att ta ansvar för framtiden och se till att vi får också mer förnybart och energieffektivisering, för det skapar jobb. Vi ska nog också ha parlamentariker som håller sig till sanningen. Ja. Och då är det faktiskt så att vi har röstat för ett bindande mål när det gäller minska utsläppen. Och jag vill gärna påminna om att det är det vi har haft i Sverige. Och Sverige har varit mest framgångsrika. Jag var med och lägga förslaget i en partimotion som Moderaterna la fram i Sveriges riksdag, som rätt många här röstade emot. Men vi fick igenom det, och det har lett till att vi har minskat mer än andra länder. Nu gör man i Tyskland så som Peter Eriksson vill, och då avvecklar man kärnkraften. Och det som händer då, det är det som Marit Paulsen visar. Det vill säga, du vill väl, men det blir fel. Högmark, du har saboterat utsläppshandel. Och 2022 ska de tyska kärnkraftverken vara stängda. Borde Sverige och andra EU-länder ta efter? Vad säger du, Marita Ulvskog? Vi måste bli av med kolet och gasen. Vi är oerhört duktiga på förnybar energi. Vi lägger massor av forskningspengar, både i Sverige och på EU-nivå, på att få fram förnybar energi. Den där tiden som de här männen lever i, det är att de tror att vi fortfarande ska leva i ett samhälle med rykande skorstenar. Vi måste modernisera. Därför att det är ju sättet att vara konkurrenskraftiga. Det är inte en konkurrensbrist att satsa på det nya och ställa om. Att hålla fast vid det gamla är farligt. Men Marita Ulvskog, borde Sverige följa efter och stänga kärnkraftverken som man ska göra i Tyskland? Det ska ju bestämma alldeles själva i Sverige. Det ska inte Tyskland eller EU besluta om. Nu släpper vi in Piratpartiet. Varsågod, Christian Engström. När det gäller frågan om mål så Piratpartiet, vi sitter ju i den gröna gruppen i Europaparlamentet. Och i alla frågor som vi inte driver aktivt själva, då röstar vi med den gruppen. Det är ju så som vi sa att vi skulle göra 2009 och så som vi har gjort mycket konsekvent. Målen, som sagt, den gröna gruppen vill ha flera mål. Då säger vi, fine. Men vi är mer intresserade av vad kan man göra för att uppnå de här målen. För jag är alldeles säker på att de övriga partierna här kommer komma fram till en bra kompromiss. Det blir några lämpliga mål. Vad kan vi göra för att komma dit? Och det är alldeles uppenbart att svaret är teknologi. EU måste satsa på forskning. Det gör EU idag. Gärna mer av den varan. Men en annan sak som är mycket mer kontroversiell, det är, vad ska vi göra med forskningsresultaten när de väl är framme? Jo, idag så blir de patenterade. Alltså vi delar ut ett monopol till det företag som har tagit fram någonting. Så att ingen annan får använda den nyaste, bästa teknologin. Patent gör att de här nya innovationerna som vi alla är överens om behövs för att rädda jorden inte kommer ut till användning. Dels i väst, men ännu värre om man pratar teknologiöverföring till tredje världen. Och det är också en sak som vi måste göra för att rädda världen. Det går inte om 4-5 miljarder människor till ska få samma levnadsstandard som vi med 20 år gammal teknologi. Vi ska fortsätta prata om en akut fråga. Varje år så slösas upp till hälften av all ätbar mat upp inom EU. Det här är en enorm miljöbov. Europaparlamentet vill anta mål om att halvera matsvinnet till år 2025. Ska medlemsländer tvingas till detta? Marit Paulsen. Ja, jag var väl antagligen först i Sverige i alla fall med att ta upp just matsvinnet som en av de faktiskt avgörande bitarna när vi pratar om vårt privata miljöslöseri. Så finns det inget bättre sätt att förvärra klimatet och så vidare och så vidare än att köpa hem mer mat än du äter upp. Så jag vet inte riktigt hur vi ska klara det och sätta upp mål, för vi har inte kommit fram ännu till i vilket led
är det störst slöseri? Hur kan vi klara det? Hur ser det ut i industrin, i grossistledet, i handelsledet, i privatledet? Så jag skulle säga, det behövs saftiga utredningar, men målet måste vara en halvering. Nu tackar jag dig och vill höra Sverigedemokraterna som har varit tyst hittills. Ställer du dig bakom ett sådant här mål och ska det i så fall vara bindande? Matsvinn har jag aldrig hört talas om, och det syns ju. Jag äter upp det som finns på tallriken. Men alla gör uppenbarligen inte det. Nej, precis. Men du kanske lär dig. Det är så här, vi ska ju inte tillverka mat vi inte har någon nytta av. Att tillverka mat, att producera mat för att kasta den, säger sig självt att det är resursslöseri. Så visst, det måste vi försöka ändra på. Centerpartiet, ni är ju matpartiet här i Sverige. Ska matsvinnet minskas till hälften och ska det vara ett bindande mål? Jag håller med Marit här. Det är svårt att hitta sättet att göra. Men självfallet ska vi till exempel genom bättre möjlighet till ursprungsmärkning på maten till exempel ge möjlighet att hantera det. Sen, så den ska minska, men att EU skulle sätta upp ett bindande mål, det har jag svårt att se. Sen vill jag säga lite när vi diskuterade också energi och förnyelsebar energi. För att illustrera det, för ungefär 20 år sedan då återanvändes i princip inget av hushållsavfall och liknande i Sverige. Nu återvinner vi kanske 90-95% av detta som kan gå till energi och liknande. Så det finns ju också ett sätt att hantera det. Men det innebär inte att vi ska öka utan minska matsvinnet. Och det kan ske genom bättre möjligheter för konsumenter att välja. Men om matsvinnet minskar så minskar väl också matproduktionen, och det är väl inte så bra. Nej. För bönderna. Vad säger du om det? Ja, men då kan du använda gröna ängar till annat sätt än att gå via mat. Mm. Alltså du kan ju ta fram energigrödor och liknande. Det vore ju ännu bättre. Marit Paulsen. Ja, nu är vi också inne på världens rättvisa. Vi måste ha en annan fördelning av resurser på jordklotet. Drygt en miljard människor svälter. Drygt en miljard människor är ohälsosamt feta. Och enligt FN så kommer vi att behöva höja matproduktionen med 70% på 30 år framöver. Så snälla du, mateffektiviteten är en av de viktigaste verktygen för att alla ska kunna äta sig mätta. Vi ska släppa in Marita Ulfskog, men först släpper vi in Vänsterpartiet. Varsågod. Ja, jag skulle vilja säga det, vad det gäller matsvinn så ska vi först börja här på nationell nivå och få till en riktigt bra politik på det. Jag vill också säga i det här sammanhanget när vi pratar mat så måste vi ta upp EUs jordbrukspolitik och det fortsatta exportstöd, alltså där man överproducerar mat och slänger ut på den globala marknaden. Den har de flesta, alltså allianspartierna här naturligtvis röstat för, vilket vi tycker är helt orimligt. Det är ett ohållbart, orättvist och oekologiskt jordbrukspolitik. Så att man får gå ibland från ord till handling också. Och vad det gäller klimatpolitiken så kan man stava omställning. Men det är inte alla partier här som kan stava till det, trots att FNs klimatpanel säger att det är det vi politiker måste lära oss att göra. Vi har en tydlig höger-vänster-konflikt. Alla som jobbar med de här frågorna vet att vi i Vänsterpartiet och några andra partier står upp för en klimatpolitik som är värd namnet. Nu släpper vi in Marita Ulfskog, sen kommer herrarna från höger. Varsågod. Punkt ett, ja, det är klart vi måste göra om jordbrukspolitiken. Den tar en väldigt stor del av EUs budget. EU-samarbetet handlar väldigt mycket om jordbruk. Vi ska dra ner och vi ska ha ett grönare och klimatsmartare och inte överproducerande jordbruk. Det här exportstödet till fattiga länder i norra Afrika till exempel, det har handlat om att jordbruksöverskottet i Europa, det har vi dumpat i de delarna av världen, och sen har deras egen produktionsförmåga slagits ut. Nu finns det inga pengar på exportstödet, även om titeln finns kvar i budgeten. Så det är på väg åt rätt håll, men det finns ju hur mycket som helst att göra. Men sen är jag orolig över att man försöker angripa matsvinnet genom att ge sig på konsumenträttigheterna. Man ska ju se till så att det är producenter som inte slänger in 8 fläskkotletter i en förpackning när det sannolika är att man äter 2 eller 3. Så att ta inte bort datummärkning, försämra inte för konsumenterna, inte sämre information, utan sätt press på producenterna. Där släpper vi in Gunnar Hökmark. Varsågod. För det första, det påstås lite olika saker. Jag tycker vi ska respektera tittarna. Det är inte så att några vill ha kol och
fossila kraftverk här som det påstås nyligen. Det finns för mycket påstånd för det hållet. Och det är inte så att alliansen har röstat för att vi ska bibehålla jordbrukspolitiken. Jag vill avveckla subventionerna. Helt och fullt eller så snart som möjligt. Av det skälet att vi har en växande livsmedelsmarknad som vi måste hjälpa till på. Och vi ska inte slå ut den fattiga världens jordbruk. När det gäller matsvinnet så är det självklart att vi ska ha det som mål att minska matsvinnet. Och en av de bästa sätten att göra det är att se till att vi får utbildning i skola på olika sätt. Att man lär sig hantera mat och att man också lär sig förvara det. Därför att vi har orimligt mycket matsvinn. Det är omoraliskt å ena sidan och det är ineffektivt å andra sidan. Så det finns alla skäl att göra det. Och vi moderater har gått i täten för att se till att föra fram den debatten. Där släpper vi in Piratpartiet och sen är det Lars Adaktusson. Visst, alltså om det är så att 50% av all mat slängs, det är jätteonödigt. Det är klart man ska göra någonting åt det. Men det här är väl ändå ett typiskt exempel på någonting som EU inte ska lagstifta om. Herregud. Jag menar, vad skulle det vara för lagar? Det här är typiskt, alltså klåfingriga EU-politiker som vill till och med gå in i vanligt folks kök och bestämma vad de kastar eller inte. Antag att man förbjuder att kasta mat. Hur ska man övervaka det? Ska man ha en övervakningskamera i varje kök? Ja, okej, alliansregeringen och Socialdemokraterna vill säkert det. De är för övervakning. Absolut inte. Men, alltså, det här är ju, som sagt, det är ett typexempel på att man kan tycka att någonting vore bra om matsvinnet går ner. Utan att tycka att EU ska ta makten över det. Just det. Vi har fortfarande just två ämnen kvar. Lars Adaktusson, vi ska strax gå vidare. Men varsågod Lars Adaktusson. Jag håller med om det som sa senast här. Jag tycker att det här är en fråga som hör hemma på nationell nivå och på konsumentnivå. Alltså 2/3 av all mat slängs är konsumenterna som gör sig av med maten. Det är klart att vi måste ställa krav på att konsumenterna också tar ett ansvar i det här avseendet. Sen när det gäller den här bäst föremärkningen som vi har så finns det förmodligen goda anledningar att se över det systemet. Vi vet idag att till exempel det har förts en diskussion om hur det är med ägg. Där man liksom märker ut datum på ägg som, när de är goda och kan användas långt efter de här datumen. Så det finns förmodligen goda skäl att se över det här systemet med bäst före datum. Vi kan använda livsmedel längre än vad de här bäst före datumen säger. Den här frågan vet jag skulle kunna pågå länge, men vi har fortfarande två ämnen kvar. Och jag lämnar över först nu till Brang och Lena och Malvina. Tack så mycket Karin. Lena, vad säger du? Kan man se något tydligt mönster hos partierna när det gäller just miljöfrågan? Ja, att det är en ganska stor oenighet, framförallt i den första frågan som diskuterades här, nämligen de här målen för klimatpolitiken. Där frågan kanske är något mindre laddad i verkligheten än den som framstod här. För vad EU-kommissionen föreslog var ett bindande mål för att minska utsläppen av växthusgaser med 40% till 2030. Sen bestämde EU-parlamentet att det skulle vara två undermål, nämligen som riktade in hur man skulle bete sig för att nå det här målet, nämligen effektivisera energianvändningen och... Jag tror du gav ett bra svar ändå. Nej, det gjorde jag inte alls, för nu tappar jag bort det där. Men skitsamma, det var ett mål till. Men sen när det rörde, så var ju enigheten väldigt stor här när det gäller att matsvinnet måste minska. Och däremot var det stor oenighet kring om EU var rätt instans för att minska matsvinnet eller inte. Jätteintressant Lena, tack för den här reflektionen. Malvina, vad reagerar våra tittare på? Ja, det är riktigt livat i chatten ska jag säga. Och vi har haft ut en fråga på sajten också under dagen som är: ska EU tvinga alla medlemsländer att öka produktionen av förnybar energi? Det är intressant att... Det är en fråga jag glömde. Ja, men se där. Jag ser du, Malvina, vi har bra samarbete här. Absolut. 60% i alla fall av våra läsare tyckte ja, det ska vi göra. I chatten låter det lite annorlunda. Det är väldigt många som förespråkar kärnkraft i chatten just nu. Okay. Vad folk måste inse är att kärnkraft är det bästa för miljön. Miljövänligt och effektivt är det många som säger. Så lite olika bud beroende på vad man tittar på. Angående matsvinnet så har vi ett kreativt förslag här. Fixa skolmaten så minskar matsvinnet där i alla fall. Skolmat och kärnkraft, härligt. Fortsätt att diskutera och debattera på våra sociala medier. Och vi kommer efter pausen att gå in lite mer kring det här med brottsbekämpning och personlig integritet. Vad är viktigast? Häng med oss efter pausen så är det nästa debattämne som vi ska tala om är övervakning. Efter pausen. Thank you.
Du tittar på partiprogrammets EU-valdebatt. Partierna har skickat sina toppkandidater och vi har skickat ut frågan till svenska folket kring vilka områden de tycker är viktigast när det kommer till Europapolitiken. Vi har betat av miljöfrågorna innan vi ger oss i kast med nästa fråga, så ska vi köra 5 nya snabbfrågor. Toppkandidaterna, är ni beredda? Ja. Du dricker lite vatten där. Det är bra, vi behöver ha vatten innan vi tar debatterna. Fråga nummer 1. Ska Sverige lämna EU? Lämna. EU. Lämna EU, exakt. Nej. Ska Sverige lämna EU? Upp med lapparna nu. Tack. De kanske hörde något annat. 2. Ska EU ha frihandelsavtal med USA? Det beror på innehållet. Ja, precis. Självklart. Beroende på innehållet. Det beror på innehållet. Mm. Inte om det blir försämringar i hälsa och konsumenter. Inga reservationer, inga reservationer. Tydligt, ja eller nej? Okej, du väljer en ja. Som 3. Är du beredd att sänka din levnadsstandard om du därmed minskar beroendet av fossila bränslen? Ser inte men herregud, det är ju ingen motsats där. Ja, då har vi ett nja. Jag har inte att det finns en motsatsställning i det slaget. Ja. Ska nedladdning av upphovsrättsskyddat material vara tillåtet för eget bruk? Jaha. Där har vi med tydliga svar. Och sedan är det, bör EU bryta samarbetsavtal med USA om inte den amerikanska nätövervakningen upphör? Så är det. Ja. Bra. Nej. Där ser man. Det flesta av, vad ska man säga, vi kommer snart få grafiken över hur toppkandidaterna har röstat, och där kan man ganska tydligt se att de flesta av er vill att Sverige ska vara kvar i EU, men inte riktigt alla. Mm, spännande. Mm, så är det. Ett ämne som har varit väldigt omdebatterat senaste åren handlar om övervakning och personlig integritet. Det ska vi tala om nu. All information om hur vi ringer, hur vi smsar, hur vi mejlar lagras av teleoperatörerna. Detta efter att Sverige infört EUs datalagringsdirektiv. Nu under våren så har EU-domstolen sagt att det här strider mot de mänskliga rättigheterna. Trots det så gäller det här direktivet i Sverige. Nu är frågan, jag riktar mig till dig Christian Engström först. Borde Sverige riva upp datalagringsdirektivet? Ja, självklart, omedelbart. Det är ju olagligt. Det strider mot de mänskliga rättigheterna. Vi har idag en alliansregering som medvetet kränker de mänskliga rättigheterna. När EUs högsta domstol säger samma sak som Piratpartiet har sagt envetet varenda dag sedan 2006. Vi har sagt att det här är inte acceptabelt, man får inte massövervaka alla och så vidare. Nu säger EUs högsta domstol samma sak och den svenska regeringen säger det struntar vi. Och Moderaternas grupp i EU-parlamentet, så fort domen hade kommit, det första de sa var att okej, nu gäller inte det här direktivet, för domstolen upphävde direktivet. Då måste vi se till att få ett nytt datalagringsdirektiv istället. Alltså det här är ju, det är hemskt. Vem har sagt detta? Medlemmar utav EPP-gruppen i Europaparlamentet sa det i den debatt som vi hade med anledning utav det här domslutet bland annat och ett antal frågor. Mm. Men som sagt, Moderaternas grupp i EU-parlamentet, det var ingen svensk... Kristdemokratiska gruppen. Det var ingen svensk från EPP-gruppen som pratade om det. Och den svenska regeringen, som sagt, det är en kränkning. Och det är inte okej, det är inte rimligt att allt vi gör ska registreras av staten.
Det är de här ofria samhällena på andra sidan Berlinmuren för 30 år sedan. De gjorde så. Vi var så jätteglada när muren föll, för då trodde vi att nu kommer de bli som vi. Istället har det blivit, ja, vi har blivit som de var. Vi släpper in Miljöpartiet där och därefter är Vänsterpartiets tur. Jag tycker att det här är en av vår tids stora skandaler. Vi har Europakonventionen för mänskliga rättigheter inskriven i Sveriges grundlag och i många andra länders grundlag och i EU-systemet. Ändå kunde det gå så här långt, va? Att man genomför direktiv som i praktiken övervakar alla Sveriges och Europas människor dagligen, hela tiden, ända fram till att EU-domstolen säger att det här egentligen är ett olagligt direktiv. Och jag har ingen förståelse till varför svenska regeringen idag låter det här rulla på. Man kunde ju åtminstone be om ursäkt till svenska folket och kanske oss också som arbetade emot att det här skulle genomföras. Och vi blev utskällda när vi försköt det här ett år. Men Moderaterna och de övriga i svenska regeringen, de låter det rulla på också. Jag tycker också Socialdemokraterna har en läxa att lära sig här. Integritetsfrågorna måste tas på allvar i framtiden. Både av riksdagen, partierna och domstolarna, tycker jag, som också har gjort ett dåligt jobb i Sverige. Vi ska släppa in Gunnar Hökmark som ska svara. Men först släpper vi in Vänsterpartiet. Jag kan komma efter. Vi släpper in Gunnar Hökmark, varsågod. Nej, jag tycker vi får hålla ihop sakerna här lite grann. Därför att Peter är glad över att EU-domstolen har fällt ett utslag och vill gärna följa det. Svenska regeringen införde det här mot sin vilja på grund av att det var lagstiftning i Europaparlamentsrådet. Det var det visst, det tillhörde det senaste och jag har röstat emot hela tiden. Det intressanta är, jag har aldrig stött på några som är så arga för att någon annan tycker som dem. Därför att Christian och Peter vill vara ensamma om det. Men faktum är att jag anser att det är mycket bra att EU-domstolen fäller denna dom och nu ska vi se till att se över det. Regeringen sitter inte alls och tittar på detta utan man håller nu se över hur man ska hantera den lagstiftningen. Och för mig är det självklart att det som en gång var vårt motstånd mot datalagringsdirektivet, det som ledde till att vi är emot det, det måste bort nu. Och det är det som regeringen håller på att arbeta med. Peter kanske tänker sig att man bara ska liksom lyfta en lagstiftning, bums, så fungerar inte lagstiftningsarbetet. Nu släpper vi in damerna, det är dags för Vänsterpartiet. Därefter är det Lars Adaktusson. Varsågod, Malin Björk. Ja, det är ju som värsta science fiction, fast riktigt dålig och riktigt dyster sådan. Alltså, där vi har en övervakningssamhälle som bara växer och växer. Och vi i Vänsterpartiet har varit väldigt tydliga med att det inte är okej. Det är inte okej med de här lagarna som har stiftats. Och nu så dömer EU-domstolen i våran riktning. Vi vill naturligtvis, som Miljöpartiet sa, att vi vill se att man river upp den här lagstiftningen och går vidare. Vi behöver här på nationell nivå en integritetsskyddsmyndighet som kan titta både på den övervakning som staten håller på med, men också det som Google och andra företag håller på med. Alla våra data som registreras. Det här är en framtidsfråga. Jag tror inte vi kan släppa den. Och jag tycker att vi ser att när det gäller, när de här stora aktörerna som NSA, den amerikanska övervakningshistorien också kommer, ja, då är det vissa partier som viker sig och lägger sig platt inför den amerikanska övervakningsmakten. Men vi Vänsterpartiet och några andra partier står upp och säger att det här är inte okej. Amerikanska övervakning är inte heller okej, men vissa bara lägger sig platt för det. Lars Adaktusson, borde Sverige riva upp det här datalagringsdirektivet? Nej, men det är inte schysst att tillskriva varandra åsikter som vi inte har. Kristdemokraterna röstade nej till datalagringsdirektivet 2005-2006. Så var det. Vi sa att den här lagstiftningen var ett hafsverk. Vi sa att den tog sikte för mycket på den breda allmänheten, för lite på de grupper där man kan misstänka brottslighet. Så var det. Tillskriv oss inte uppfattningar som vi inte har. Däremot säger vi att det är viktigt med balans i den här diskussionen. Vi måste också kunna se att vi kan bekämpa brottslighet, allvarlig, grov, organiserad brottslighet, med hjälp av internet idag. Vi kan bekämpa exempelvis barnpornografibrottslighet, som du har röstat på ett speciellt sätt för i Europaparlamentet. Vi ska inte gå in på den diskussionen nu. Men alltså, det är väldigt viktigt att kunna använda internet också när det handlar om den gränsöverskridande brottsligheten. Det är viktigt med personlig integritet. Piratpartiet och andra har gjort goda insatser som har lyft upp behovet av det här. Men det innehåller också andra moment som vi måste kunna diskutera. Brottsbekämpning i all ära. Hur långt in i människors privata sfär ska brottsbekämpande myndigheter kunna gå? Fråga dig, Kent Johansson. Jag vill först vara tydlig, eftersom vi diskuterat integritet är samma sak som knorren på grisen. Det är inte någonting vi kompromissar med. Vi har konsekvent i Europaparlamentet röstat mot det här direktivet. Vi har i vårt program
föreslagit att det ska upphävas. Och den här frågan hanteras ju på europeisk nivå. Sen är det ju en annan situation i Sverige. Det är ungefär som man inför en skattehöjning på nationell plan. Jag har varit kommun- och landstingspolitiker. Då kan vi ju inte ändra det på lokal eller regional nivå. Och den här frågan beslutas, motarbetas och kan upphävas på europeisk nivå. Och Centerpartiet är oerhört tydlig på den här punkten. Sen söker du ibland lite strid med oss för du vill inte erkänna att vi driver samma sak. Därför att i andra frågor driver du ju ganska löst som en farkost och säger att då röstar jag bara med andra. Och då kan jag säga så här, vi är tydliga på integritetsfrågan och då får man också en politik som är all inclusive på alla andra områden. Nu vill jag höra vad Soraya Post säger om det här från FI. Ja, mycket av det som jag hade tänkt säga när jag viftade har jag redan sagt ifrån vänstern och även från Miljöpartiet. Vad jag skulle vilja lägga till där är också att jag tycker att det faktiskt ska sättas till lagar som skyddar individens integritet när det gäller nätet. På det sättet att det sker kränkningar via nätet. Det sker rasistiska uttryck på nätet. Alltså direkta kränkningar utav både sexuell art och rasistisk art. Och där tycker vi, för övrigt så är vi absolut emot en masslagring av och spionage på människor, privatliv. Peter Eriksson viftar. Ja, jag tycker det är otroligt intressant att ha sett den här utvecklingen när vi ser att det verkar som att många lagar, inte ens grundlagar, gäller när vi diskuterar internet och när vi diskuterar digital utveckling och mobiltelefoni. Vi måste ju komma till en situation där faktiskt grundlagar och vanliga lagar gäller överallt. Och lyssnar man på den här debatten, det är ju väldigt intressant att märka. Då är det ju obegripligt att förstå att det ens finns ett enda parti som har röstat igenom den här lagstiftningen. Så kan det ju inte ha varit. Det måste ju ha varit några som röstade igenom datalagringsdirektivet även i svensk lagstiftning. Kan ni inte våga räcka upp en hand, ni som gjorde det? Handuppräckning, det vill kunna höra Mark. Alltså någons typ av hederlighet måste man ha i en sån här debatt. Precis. Jag röstade emot datalagringsdirektivet i Europaparlamentet innan du ens satt där. Men dina kompisar... Ja, Gunnar Hökmark får prata på punkt. Men intressant är att du är helt och hållet beredd att följa EU-domstolens dom, men du är inte beredd att fatta de gemensamma beslut vi har fattat. Du vill bara... Det här har jag sagt rätt många gånger, men Christian vill inte höra det, Peter vill inte höra det, därför att de vill vara ensamma änglar. Men ni är inte ensamma änglar, därför att jag vill avskaffa det, och det vill vi moderater också. Jag skulle vilja lämna ett kort exempel. Vi släpper in Marita Ulfskog. När vi försökte bilda ett regeringsalternativ med de rödgröna partierna i Sverige, då var vi överens om att vi skulle avskaffa detta. Samtidigt vill jag säga ärligt att jag tycker det är en väldigt knepig fråga. Därför att å ena sidan, det är klart att integritetsfrågan är absolut avgörande. Det är inte bara det som har att göra med stater, utan det är hela den kommersiella sektorn som också vi lite för godmodigt lämnar ifrån oss uppgifter till och som kollar oss. Men samtidigt, vad är den mest integritetskränkande händelse i en människas liv om man råkar illa ut? Jo, det är när man utsätts för brott. Vi måste ha möjligheter att forska, att hitta brottslingar, att sätta dit dem när de har begått brott. Och hur får vi ihop detta? Den som har den där gyllene cirkeln som kan förklara hur fixar vi båda grejerna? Okej, men jag tänker inte svara definitivt ja eller definitivt nej i den här frågan när den kräver faktiskt analys och komplikation och inte bara propaganda utav det här grabbgänget på mitten. Så där är Post, vi släpper in dig kort, sen vill jag höra Sverigedemokraterna. Jag vill säga så här då bara, när det gäller integritet och brott mot integriteten. Vi har den i Sverige, vi har Skånepolisens register av romer, ja, eller hur? Och absolut. Där var genom data, det behövdes inte ens login-uppgifter. Ett stort antal människor som absolut inte hade med någon utredning inom polisen hade tillgång. Vem vet vem som har fått vidare tillgång? Så det är en väldigt, väldigt viktig fråga. Vad är det man tar på sig och vilken rätt tar man sig att faktiskt gå in och gräva människors privata liv? Vi har bevis på det för Sverige här. Och det är inte färdigt. Men det är fyra rättsväsenden som har sagt lagbrott, systemfel och skadestånd. Ändå så vill man inte fullt ut erkänna själva huvudbrottet.
Så man försöker slingra sig både hit och dit, och det är likadant när det gäller det här. Vi släpper in Sverigedemokraterna. Visst kan man värna om den personliga integriteten, det håller jag med om. Men det är ju också så att det är ett brottsförebyggande syfte. Måste också våra rättsupphållande myndigheter ha en möjlighet att kunna använda sig av internet till att göra det. Och sen är det ju lite högt tonläge. Alltså, hur många av er använder Facebook? Hur många av er använder Google? Ja, en handuppräckning, hur många är det på Facebook? Ja. Du ställer frågan, ja, de flesta. Då är vi så registrerade, det bara går att bli. Det har det varit från början med Facebook. Det är väl den sajten som har samlat in mest information om människor någonsin. Och som bara växer och växer. Men hur långt tycker du att man ska få vara in och rota den personliga integriteten för att kunna, ja, förebygga brott till exempel? Vi är ju väldigt duktiga på att använda nätet när göra det för att det är faktiskt så att nu låter vi Sverigedemokraterna prata. Ja, det är ju faktiskt så att de allra flesta behöver man inte rota så mycket i deras liv, för att alla lägger upp frivilligt på Facebook sina liv, vänder ut in och på dem i mångt och mycket. Men visst, man måste värna den personliga integriteten givetvis. Men det måste också kunna få vara ett verktyg för våra rättsvårdande myndigheter att använda sig av. Det låter som vi inte ens har ett problem därför de flesta lägger upp allting frivilligt, Piratpartiet. Det är fullständigt absurt i upp- och nervända världen. Jag måste säga, Sverigedemokraterna är åtminstone hedliga och säger att de vill ha datalagring. Socialdemokraterna är också hedliga och säger att ni vill ha datalagring utav vanliga människors transaktioner. Men att höra företrädare för Moderaterna och Kristdemokraterna och Centern som röstade igenom eländet i Sverige. Det är ju de som har byggt övervakningssamhället i det här landet. Och sen att Gunnar Hökmark är en utmärkt person privat, jag menar, det är den första att intyga. Men det är inte det, det har inte med saken att göra. En röst på Moderaterna är en röst på övervakningssamhället. Herregud, ja, men hur kan du påstå någonting annat? Vi ska något påstå det. Ja. Snabb replik från Gunnar Hökmark, sen ska vi något byta spår. Alla viktigaste är att se till att vi ska inte ha offentliga register som innehåller någonting annat än vad som verkligen behövs. I offentliga register ska man inte få använda information till någonting annat än det är insamlat för. Vi ska ha mycket hårdare registerlag, för det är överuppgifter frivilligt. Det är en helt annan sak. Men att tvinga människor lämna överuppgifter, det är någonting som kräver ett särskilt ansvar. Och det är första försvarslinjen för att skydda människors integritet, att vi värnar det. Den sista delen av den här delen av debatten ska handla om ett europeiskt FBI. Folkpartiet, Marit Paulsen. Ni vill skapa ett europeiskt FBI, har ni kallat det, genom en operativ polisstyrka på EU-nivå som nationella polismyndigheter då kan begära hjälp av för att utreda internationell brottslighet. Varför är det ett bra förslag? Det är för att vi vill ha fri rörlighet. Det är oerhört viktigt i EU. Men man vill ju inte ha fri rörlighet för brottsligheten. Så om du tittar jämför med USA som har 370 miljoner invånare och har 34 000 poliser i sitt FBI. I Europol där är det 700 poliser för drygt 500 miljoner invånare. Så FBI får du sätta i citationstecken. Det handlar om att utveckla Europol till ett fungerande samarbete mellan de nationella polis- och rättsstaterna. Det handlar inte om att EU som sådant ska ha poliser som travar in i medlemsländerna. Där vill jag höra vad Vänsterpartiet säger. Ni vill ju ha ett utökat samarbete mellan poliser för att stoppa till exempel trafficking. Ställer ni er bakom Folkpartiets idé om och förslag om ett europeiskt FBI, EU-FBI? Nej, det gör vi inte. Jag tycker det går hand i handske med Folkpartiets generella. De vill ha en superstat som är militariserad, där man har, till och med kan tänka sig att ge över liksom vad det gäller våldsmonopolet, polismakter. Man vill gärna ha matpolis också, bara det är polis i namnet så är det okej. Okay. Nej, vi i Vänsterpartiet, vi säger så här. För att man ska ha fungerande polis så måste man ha demokratisk kontroll. Det är det absolut grundläggande för att man ska ha en fungerande polismakt. Den finns inte på EU-nivå. Därför kan vi inte ha en sån typ av polis. Vi ska ha bättre samarbete. Det finns sätt att förbättra brottsbekämpning i EU. Men det här är bara för mig ett slags superstatsförslag. Det är ju precis vad vi säger. Vi behöver ett bättre samarbete, men vi ska inte ha en polis som travar in i medlemsstaterna. Det är inte det handlar om. För du vet att på gott och på ont
så är våldsmonopolet och rättsstaten är en medlemsstatsfråga och ingen EU-fråga. Ja, men vi behöver, vi behöver ett mycket närmare samarbete. På massa polismakter. Då blir det märkligt. Då blir det nästan bara som ett ord som man använder. Lars Adaktusson, vilket jag misstänker att det är. Lars Adaktusson viftar, vill in. Men först vill jag veta vad FI säger om den här frågan. Skulle det här motverka trafficking till exempel om man hade ett EU-FBI? Jag tror att man kan ha ett bättre samarbete. Men om man ska ha en större polismakt gemensam, det tror jag absolut inte på. Det tror vi inte på överhuvudtaget. Utan vi tycker att det ska ske ett polisiärt samarbete så som, i den formen som det sker idag. Och sen tror jag att man kan hitta andra former hur man ska lösa trafficking-problem. Lars Adaktusson. EU ska syssla med rätt saker. Fred och säkerhet, mänskliga rättigheter, klimatfrågan, även gränsöverskridande brottslighet, självklart. Men jag tror inte att fler myndigheter behövs på det här området. Vi har åtminstone två fungerande myndigheter på det här området som har arbetat under lång tid. De behöver mer resurser och vi behöver samarbetet, det gränsöverskridande samarbetet när det gäller brottsligheten, men inte fler myndigheter. Låt oss istället ge mer resurser, ge ytterligare stöd, öka samordningen mellan Europas länder för att bekämpa till exempel barnpornografi, trafficking och annat. Men mer eller fler myndigheter är liksom inte lösningen på det här problemet. Piratpartiet, varsågod. Nej, vi ska inte ha ett europeiskt FBI. Självklart ska polisen i de olika länderna samarbeta. Det har de gjort i åtminstone 100 år. Men det här ska skötas på mellanstatlig nivå. För när EU får för sig att närma sig det här området, det som EU gör i praktiken, det handlar väldigt mycket om att samordna register utan hål. Bryssel ligger alldeles för långt ifrån medborgarna. Det är alldeles för dålig demokratisk kontroll. Vi måste göra någonting åt det demokratiska underskottet överhuvudtaget. Men vi måste definitivt ha löst det demokratiska underskottet innan vi ens börjar fundera på tanken på att lägga poliserna under EU också, som Folkpartiet vill. Det är absurt. Sverigedemokraterna, brottsbekämpning är någonting som ni driver. Vad tycker du om ett EU-FBI? Det är ju en av de grejerna vi är för. Alltså, då får man ju gå tillbaka lite också och säga att vi vill ha en omförhandling av avtalet med EU. Och i förlängningen låta en folkomröstning avgöra det. Skulle det då bli så att vi träder ur EU, då vill vi ändå ha de här samarbetena på de här områdena. Inte minst genom den internationella brottsligheten som vi inte kan lösa nationellt. Där vi behöver ett samarbete med andra länder så att... Vi är positiva till ett samarbete, men inte att EU som en överstatlig myndighet ska sköta den. Där sätter vi punkt för den här delen av debatten. Vi ska fortsätta prata om jobben alldeles strax och lämnar över till Berang, Lena Malvina. Lena, vad säger du? Olika viljor här. Tror du det kommer komma fram ett europeisk FBI i framtiden? Egentligen pratade ju alla om samma sak, att inte de nationella poliserna ska så att säga, tas över av någon EU-polis, men att den här centrala samarbetsorganisationen behöver mer resurser. Malvina, vad säger tittarna kring just det här med övervakningsdebatten? Ja, de är otroligt engagerade i den här frågan, det märks verkligen. Vi har diskuterat här om brottsbekämpning eller personlig integritet på nätet, vad som är viktigast mellan de två. Och diskussionerna går väldigt mycket åt det hållet att har du rent mjöl i påsen så bör du väl inte vara orolig. Men det finns många som inte håller med om det också. De som anser att det är viktigast med brottsbekämpning har aldrig läst boken 1984, säger Erik här. Så att, båda sidor är väldigt aktiva. Jag är för 84. Jag borde ha läst den. Vet du vad? Efter pausen ska vi diskutera kring just det här, debattera kring flyktingar. Ska de kunna få söka asyl på ambassader utanför EUs gränser? Ska de det? Ska EU ha rätt att ta ut ett skatt? Och alla dessa svaren kommer ni få från våra toppkandidater. Vi är alldeles strax tillbaka. Thank you.
Du tittar på partiprogrammet i Aftonbladet TV och vi har just nu en debatt inför EU-valet med partiernas alla toppkandidater. Söndag är det ju självklart val. Vi har betat av miljön, vi har betat av frågan om övervakning. Nu har vi landat i den fråga som Sveriges unga har talat om för oss att de prioriterar allra mest. Det handlar om social trygghet, det handlar om att Europa ska gå från kris till arbete. Först blir det snabbfrågor, Brang. Det stämmer. Okej. Okay. Är ni med nu? Sista omgången, alla toppkandidater. Vi börjar med fråga nummer ett. Ska flyktingar kunna söka asyl på ambassader utanför EUs gränser? Bra. Bör EU införa sanktioner mot de medlemsländer som diskriminerar romer? Han bör kunna göra det. Ja, det var lite där viftande. Ger du pengar till tiggare? Ett ja igen. Ja. Bör rätten för andra EU-medborgare att arbeta i Sverige begränsas? Förlåt, vad sa du? Bör rätten att för andra EU-medborgare att arbeta i Sverige begränsas? Vi pratar i skånska bägge två, du borde förstå. Du måste komma min skånska är nymodern. Sig. Sist men inte minst, ska EU införa socialt protokoll, alltså skriva in fackliga rättigheter i grundlagen? Ja. Relativt tydliga svar, och ser vi, som ni ser i grafen som ni tittar där ute kan titta på, så är det Sverigedemokraterna det enda partiet som inte vill att EU ska införa sanktioner mot medlemsländer som diskriminerar romer. Karin. Tack. Nu ska det handla om social trygghet, närmare bestämt hur Europa ska gå från kris till jobb och arbete. För Europa har gått igenom sin värsta kris sedan andra världskriget. 120 miljoner europeer lever i riskzonen för fattigdom. 42 miljoner kan inte äta sig mätta. Människor vräks ifrån sina hem, och vi har sett i Spanien och Grekland hur självmorden har ökat till följd av den kris som vi har sett. Första frågan. EU har satt upp ett mål om att lyfta 20 miljoner människor ur fattigdom till år 2020. Det är inte långt kvar. Malin Björk, Vänsterpartiet, hur ska man lyckas med det målet? Ja, det är, du läser upp siffror här som är förskräckliga, skrämmande, och det är ju en liksom verklighet bakom de siffrorna. Det är Grekland, barn som inte blir vaccinerade, det är kvinnor som inte kan föda på sjukhus därför att de måste utförsäkra för sjuksystemet. Och jag och Vänsterpartiet, vi menar att det är ganska skrämmande att vissa partier här ber om fortsatt förtroende för att föra samma politik som har lett till den misär som vi ser idag. Vi har klyftor mellan länder och inom länder som är enorma idag. Och därför behöver vi naturligtvis sätta stopp för den ekonomiska politik som högern har pådyvlat de här länderna. Vet ni vad man kallar länderna? Man kallar dem för pigs, grisarna. Portugal, Irland, Grekland och Spanien. Och man har fört en politik som har rivit ner välfärden, som har skapat klyftor i de samhällen. Vi behöver en politik som räddar människor istället för att rädda banker. Och då måste man ställa om. Man måste byta till en vänsterpolitik som kan bygga upp välfärden igen, som kan bygga upp samhällen igen. Där släpper vi in Gunnar Hökmark. Varsågod. Hur ska man lyckas med det här målet att lyfta 20 miljoner människor ur sin fattigdom på 6 år? Gunnar Hökmark. Det tror jag man kan göra. För att kunna bekämpa arbetslöshet måste man få fram fler jobb. Det är så självklart att vi ibland glömmer det. Och den stora skiljelinjen här, det handlar inte om vi vill bekämpa arbetslöshet, utan det är hur får man fram fler jobb. En sak som vi såg väldigt tydligt i krisen, det var när man under lång tid hade haft underskott, spenderat för mycket, så hamnade ekonomierna i det som var ett statsfinansiellt kaos. Det var det som hände Grekland, Portugal och Spanien. Och det var just på grund av en politik där man trodde man kunde strunta i att ha utlandsekonomin i balans, att man kunde strunta i att ha balans i de egna affärerna. Och då leder det till att du får ut kaos, och det är den värsta åtstramning som finns. Nu är det faktiskt så att, och det är det intressanta, att den politik som partierna på vänsterkanten kritiserar allra mest, till exempel i Sverige och Tyskland, där har vi lyckats få fram fler jobb. Sverige har faktiskt den högsta sysselsättningsgraden. Så vad egentligen Malin Björk skulle vilja, det är mer av svensk politik i Europa. Jag vill det i alla fall. Jag vill ha mer av politik som ger jobb, företagande och skapar välstånd. Inte mer av plakatpolitik som säger att man ska bekämpa fattigdomen. Därför att det har ni alltid sagt, men ni har alltid haft en ekonomi som har lett
in i fattigdom. Mm. Alla viftar, men vi släpper in Marita Ulfskog här. Mm. Jag tycker det känns groteskt att lyssna till Hökmark när han berättar. Sanningen är den att vi fick ett sammanbrott på den oreglerade finansmarknaden på andra sidan Atlanten. Den rullade över till ett Europa som hade en ganska skakig valutaunion. Här hade man sedan högerpolitik. Alltså det har varit högerregeringar, de allra flesta regeringarna under lång tid i EU. Gunnar Hökmarks grupp, den konservativa högergruppen, har varit största grupp i EU-parlamentet under 15 års tid. De har låtit piskan vina. Och nu ser vi 26 miljoner öppet arbetslösa. 6 miljoner av dem är unga människor. Och de vill ha mer av samma politik och försöker skylla det på grekiska pensionärer eller franska regeringar. Men själva tar de inget ansvar. Nu börjar faktiskt en del högermänniskor göra det. IMF säger att detta har varit vansinne. Alltså Internationella valutafonden, som verkligen inte är någon socialdemokratisk tankesmedja. Nu börjar medarbetare till högermannen Barroso säga att det här blev fel, vi har gjort fel. Men Hökmark är den ståndaktiga soldaten. Man ska pressa människor bortom all gräns. Därför att han avskyr att göra investeringar, att stimulera politik fastän vi befinner oss i ett jättemörkt svart hål. Vi får en demokratisk kris, inte bara en social kris, utan vi får också främlingsfientliga partier, högerpartier, fascister som växer därför att folk blir desperata när de har skapat denna kris. Alla viftar. Ni kommer få komma in. Jag vill ha en kort replik först ifrån Gunnar Hökmark. Varsågod. Marita Ulfskog har en vana att göra påståenden om andra människors politik som inte alltid håller i verkligheten, om jag tycker det mycket milt. Och jag vill gärna säga att en sak glömde Marita Ulfskog. De länder som drabbades hårdast, de hade socialistiska regeringar. Och sen har de fått nya regeringar. Och nu är de fortfarande kvar i djupa problem när de kommer ut. Och det intressanta är att de andra länder som hon har kritiserat som allra mest, till exempel Sverige och den svenska ekonomiska politiken, eller till exempel Tyskland och den tyska ekonomiska politiken, där ligger man i täten för att skapa fler jobb. Och nu ställer jag en fråga till dig, Marita Ulfskog. Du har fått den tidigare. Om du tänker dig att vi har... Och vi behöver inte tala om Sverige, för där vet jag att du programmässigt måste tycka att allting är uselt, även om vi ligger högt i sysselsättningsgrad. Men så jag ska vara schysst mot dig. Du får välja mellan tysk ekonomisk politik, den tyska ekonomiska politiken som ger vikande arbetslöshet, eller den franska socialistiska politiken som ger växande arbetslöshet. Vad väljer du, Marita? Varsågod. Du försöker placera en massiv kris som handlar om en valutaunion som är illa byggd, om en oreglerad marknadskris som liberaler och högerliberaler har stått för. Den försöker du placera i knät på några socialdemokratiska regeringar som har suttit under ganska korta perioder. Det är ju skandal. Det är ju hela detta extrema marknadstänkande utan investeringar, utan långsiktighet, som har drivit fram först arbetslöshetskrisen, nu den sociala krisen och den demokratiska krisen. Ta ansvar, det är ni som har styrt under flera decennier. Alla kommer att komma in. Peter Eriksson, du kommer att få komma in. Jag vill först höra Lars Adaktusson, sen Soraya Post. Varsågod. Socialdemokraterna kallar det för högerpolitik. Den politik som du vet, Marita Ulfskog, ni själva förde på 90-talet när ni var med och sanerade den svenska ekonomin. Det var precis samma situation. Det krävdes neddragningar, det krävdes besparingar, det krävdes strukturreformer. Det krävdes att vi anpassade oss efter de kostnader vi har. Vi kunde inte längre leva över våra tillgångar. Det är precis samma förhållande som råder i de här länderna som idag som vi talar om nu. Så att här finns det ett trovärdighetsproblem när du i så högt tonläge kritiserar den politik som ändå har lett till resultat. Tittar vi nu vad som händer runt om i Europa, så ser vi att Irland, som för ett och ett halvt år sedan var utdömt, var ett krisland, nu reser sig. Vi ser ekonomisk tillväxt, vi ser hur kurvorna vänder åt rätt håll, man är ute ur stödprogrammet. Samma sak gäller nu Portugal, Spanien är på väg, till och med i Grekland ser vi viss ekonomisk tillväxt. Vad beror det här på? Jo, det beror naturligtvis på att det har förts en konsekvent och hård politik när det gäller att lösa
det statsfinansiella läge som andra partier har försatt de här länderna i. Det finns ingen genväg. Låt mig säga att jag tycker att det är skakande att ta del av de rapporter som finns om hur enskilda människor drabbas. Det är verkligen det. Men samtidigt, vad är alternativet? Hur ska vi komma ur den djupaste krisen sedan 30-talet om vi inte tar statsfinansiellt ansvar? Om vi inte sätter press på de här länderna att minska sina skulder, sina skuldberg och sina underskott? Det finns ingen annan väg framåt. Så där, ska få komma in. Kort replik från Marita Ulfskog eftersom du var adresserad. Kort replik. Jag satt 10 år i socialdemokratiska regeringar här hemma och försökte rensa upp efter den Bildt-regering som hade stött oss rakt i moras. Vi kritiserar inte den politiken. Vi kritiserar den oreglerade marknaden, ansvarslösheten, oviljan att göra långsiktiga investeringar för att inte ta död på all ekonomisk aktivitet. Det var precis de invändningarna som dina partikamrater hade när Göran Persson och Ingvar Carlsson åkte runt. Vad så inte. De sa då? Det är precis samma förhållande nu. Nu får ni bryta. Vi lämnar över till Soraya Post. Soraya Post, varsågod från Fin. Ja, jag tänker hur man ska lösa det. För det första så har den här frågan till ett i större sammanhang med övriga frågor som har varit här på agendan ikväll. Och jag tänker att om man bara har ett väldigt kortsiktigt tänk, då blir det sådana här situationer som vi står. Både är det svag politik så blir det svag ekonomi. Är det länder som inte vill ta ansvar för andras ekonomi när man tvingar in dem i förhandlingar som de inte sen kan uppfylla, tänker jag. Jag tycker att EU:s centralbank till exempel behöver ha som mål sysselsättning och inte bara ska ha som mål inflationsbekämpning till exempel. Det är ett förslag. Och jag tycker också att man ska minska åtstramningarna mot de här länderna som har råkat så illa ut faktiskt. Där släpper vi in Miljöpartiet. Nej, det var här jag glömde en sak. Ja, den politik som förs i Sverige idag när det gäller ekonomin, vad är det den har lett till? Jo, att Sverige är på tredje plats i världen där inkomstklyftorna ökar mest. Det säger någonting. Peter Eriksson, varsågod. Ja, jag skulle vilja att vi pratar lite mer om vad vi ska göra nu istället för att alla gnäller på varandra om hur det har varit och vad som var dåligt tidigare. Vad behöver vi göra nu för att få ner arbetslösheten och möta vår tids utmaningar? Och jag är ju säker på att vi behöver investera oss ur den här dåliga situationen. Vi behöver få en bättre konkurrenskraft i Europa. Vi behöver stärka genom utbildning. Vi behöver investera i bättre transporter och modernare energisystem. Och det kan skapa miljoner nya jobb och mer framtidstro, för då kan vi också se till att minska utsläppen och ta hand om den klimatkris som vi har framför oss och som börjar bli akut. Det här är ju en tidsfråga. Vi har inte råd att vänta en generation till Hökmark och de här andra har slutat med politiken, utan vi måste få till en sån förändring nu de närmaste åren. Vi ska släppa in Folkpartiet, vi ska släppa in Centern, men först varsågod Vänsterpartiet. Ja, man säger att nu är det okej i Irland. Jag kan bara upplysa om att 400 000 irländare har lämnat Irland. Det vore som om 1 miljon människor lämnade Sverige för att krisen är så hård. Så det där är högens medicin och högens uppfattning om vad som är okej. Och jag tycker att när Kristdemokraterna här pratar så är det precis det där tänket vi har. Den enda vägens politik. Jag tror det är farligt för demokratin och det är väldigt farligt för den sociala utvecklingen i Europa. Vi har inte den enda vägens politik. Som politiker så vet vi ju att vi gör val. Det är politisk styrning vi måste ha in nu. Och då måste vi välja att rädda människor och välfärd. Bygga ett mer rättvist och jämlikt samhälle istället för ett samhälle som drar isär och som räddar banker istället för att rädda människor. För det är det man har gjort. Man har privatiserat vinsterna och man låter skattebetalarna betala skulderna. Det är inte okej. Det är inte ett Europa som kan gå in i framtiden. Vi vill ha ett Europa som investerar i välfärd, rättvisa, ökad jämlikhet och som går in i en grön framtid. Varsågod, säga till. Ni vill ha ett Europa som investerar. Jättebra, men du vill ju gå ur EU. Ditt parti vill ju gå ur EU. Ni vill ju lämna den europeiska unionen i ett läge när vi behöver satsa mer på företagande, handel för att komma till rätta med arbetslösheten till exempel. Ja. Ni tar på er ett enormt ansvar. Nu får jag avbryta dig, för det är bara som avbryter här i den här debatten. Så nu avbryter jag dig. Det är så här att vi står fast vid vår EU-kritik och det behövs EU-kritiker som inte bara sätter ja och amen och trycker på knappen nere i Bryssel.
Men vad vi inte gör, vi sitter inte och tjurar ett hörn, utan när vi jobbar ner i Europaparlamentet, då gör vi skillnad för kvinnors rättigheter, för välfärden och för demokratin. Ni säger att ni vill gå ur EU, ni vill försvaga den europeiska unionen tillsammans med Sverigedemokraterna. Ni är överens i den frågan. Och ni driver den frågan, och det är viktigt Lars för väljarna. Det är väldigt viktigt för väljarna att veta var skiljelinjen går i Europadebatten. Och den går mellan Vänsterpartiet och Sverigedemokraterna på ena sidan och de andra partierna på den andra. Jag säger så här. Det finns två saker i det. Dels genom att klumpa ihop Sverigedemokraterna och Vänsterpartiet så legitimerar du Sverigedemokraterna och gör dem legitima. Jag undrar, det är kanske precis det du vill. Men å andra sidan också måste jag säga. Så det är jag som gör det, inte er politik som gör det? Jo, nej. Det handlar också om att om du inte kan se skillnad på brunhöger och en solidarisk vänster så kommer du få problem nere i Europaparlamentet. Vi ska släppa in Folkpartiet, vi ska släppa in Centern, men jag vill höra Sverigedemokraterna. Alla dessa människor som lever i fattigdom, vad är ert recept för att man ska lyfta dem fram till 2020? Framförallt måste de ju få ordning på sitt eget lands ekonomi, och jag vill påstå att det här eurosamarbetet har varit en stor bidragande skurk i den situationen vi ser idag. Vi ska ju vara evigt tacksamma i Sverige att vi inte har euron här. Det är ju faktiskt det som i mångt och mycket har gjort att vi har klarat oss ur den här krisen. Så att vi är ju som sagt EU-kritiska. Vi vill inte att EU ska lösa den här situationen, utan vi vill att länder mellanstatliga samarbete ska lösa det här. Folkpartiet vill jag höra nu. Alla människor i Europa som lever i svår fattigdom, hur ska man lyfta dem? Ja, jag tycker att det är oerhört viktigt. Nu ska jag först hålla med Marita Ulfskog i analysen av hur politiskt farlig situationen är just nu. Sen ska jag hålla med Peter Eriksson om vart startar vi idag. Därför att vi har klarat finanskrisen, kanske. Och unionen lever, euron lever. Men nu måste vi ta allvarliga steg framåt. Och detta är det viktigaste vi har att göra. Om vi kommer tillbaka till EU-parlamentet. Den här gången skulle jag rösta för att vi tar gemensamma obligationslån för infrastrukturinvesteringar. Att vi verkligen satsar på elnät, på bredband, på järnvägar, på gasledningar, på förstås all den infrastruktur för att få igång investeringar, för att få igång. Jag vill också att vi ska använda EU:s regionalpolitiska jordbrukspengar, de fonderna, vill jag använda på ett mycket mer effektivt och konstruktivt sätt än vad man gör idag. Så vi har enorma utmaningar. Men låt oss enas lite grann istället för att... Centerpartiet, Kent Johansson, är det samma investeringar du vill göra som Marit Paulsen pratade om? Jag förringar inte den situationen många ungdomar och människor lever i Europa, men jag går på att presentera förslagen på hur vi skulle kunna göra. Och då håller jag med Peter till exempel. En av de diskussioner vi har haft är ju att vi måste göra omställningen till en grön ekonomi på ett helt annat sätt. Och det är ju en av de skiljefrågorna vi också har i parlamentet. En del vill använda mer av till exempel skiffergas och gamla fossila sätt. Både fossilpolitik och fossila energikällor. Vi måste klara av att göra den omställningen. Det ger jobb och sysselsättning. Den andra är en öppenhet och en rörlighet. Det är lite av Centerpartiets DNA skulle jag vilja säga. En del kanske ibland inte gör en koppling, men när Centerpartiet bildades för 100 år sedan så var det att ta bort tullar mellan landsbygd och stad faktiskt. Och på samma sätt vill vi öppna upp att vi ska kunna ha en större rörlighet och öppenhet. Och ett område till exempel, det är på utbildningsområdet, eftersom vi nämnde det. Idag är det självklart för en läkare eller professor att röra sig i Europa med sina yrkesutbildningar. Men en hantverkare med yrkeskunskap kan idag inte röra sig och bli accepterad med sin yrkeskompetens. Så det finns oerhört mycket att göra. Och sen tror jag att den stora möjligheten, det finns bland småföretag. Vi hade en votering och omröstning, jag tror den sista dagen till och med i parlamentet. Där vi hade ett lång rad förslag till exempel med regelförenklingar för småföretag. Och den tror jag faktiskt att både Vänsterpartiet och Miljöpartiet och Piratpartiet och Socialdemokraterna röstade emot de förslagen.
Därför att det tog bort alla arbetsmiljöregler i stort sett för alla företag med upp till 250 anställda. Nej, det gjorde det inte, 99,8%. Nej, så var inte förklart. Jo, så var det. Vi har faktiskt en talartid att respektera också. En av de som har talat minst är Miljöpartiets Peter Eriksson. Varsågod. Vad vill du säga? Ja. Jag kan inte låta bli. Jag får tacka för fråga. Ja, men jag får tacka för stödet där från Centern och Folkpartiet. Det låter ju som att vi faktiskt har en annan situation än i Sveriges riksdag, att vi skulle kunna samarbeta på ett annat sätt och över gränserna och skapa mer majoriteter för att öka konkurrenskraften i hela Europa och inte bara för att ens kunna röra sig mellan Skövde och Skara. Som du tänkte vara där, Kent. Utan satsa på att rörligheten ska kunna finnas kvar i hela Europa. Och då vill jag också avsluta med den andra frågan. Vi ska se till, tycker jag, att vi inte skickar några rasister till EU-parlamentet. Därför att det behövs inga fler sådana. Och det är så många andra länder som kommer att skicka så många. Sverigedemokraterna är en av de som inte har pratat så mycket här ikväll. Sverigedemokraterna, jag vänder mig till dig. Ni vill begränsa möjligheten för EU-medborgare att röra sig fritt inom unionen. Är inte själva grunden med EU-samarbetet att vi medborgare faktiskt ska kunna röra oss fritt och söka möjligheter i andra länder? Visst är det så. Man kan sätta sig i bilen här idag, man kan köra till Spanien. Det finns förmodligen inte en människa som frågar efter pass eller legitimation på hela vägen. Men det fungerar ju likadant i andra riktningen. Vi har en narkotikasmuggling som har ökat med 30%. Det finns illegala vapen som flödar in över gränserna. Vi ser problem med trafficking, människosmuggling. Vi menar att vi måste ha ett återupprättat gränsskydd där man faktiskt får visa ett pass när man kommer till vårt land. Och vi menar också att vi vill sänka den tiden man kan befinna sig här i vårt land från 3 månader till 1 månad. Och sen menar vi att det är fullt rimligt att man, om man vill stanna längre, kan visa att man kan försörja sig själv, att man har ett jobb eller någon form av försörjning. Piratpartiet ska in. Varsågod. Jag tycker det är jätteroligt att höra Moderaterna och Socialdemokraterna hålla en generalrepetition inför riksdagsvalet om 4 månader och prata inrikespolitik. För allt det här med skatter, bidrag och så vidare. Det är inrikespolitiska saker ni har pratat om. Nere i EU så delar vi inte, sysslar inte med de sakerna. Där kan vi göra strukturella saker som kan hjälpa ekonomin i Europa och som på det sättet kan skapa jobb. Och vad är det viktigaste som har hänt världen under våran livstid? Jo, det är ju internet. Det är det som är det nya. Det är där det finns grejer att hämta. Och där är det så att EU-parlamentet bestämmer väldigt mycket av, så att säga, strukturen, reglerna för hur internet ska vara. Till exempel att vi bevarar nätneutraliteten som gör att alla företag kan konkurrera på lika villkor på nätet. Det är jätteviktigt för Europas ekonomi och därmed för jobben. Att vi skapar europeiska molntjänster så att vi inte behöver skicka alla våra data till USA där de blir kopierade utav säkerhetstjänsten. Så att vi behöver europeisk infrastruktur. Och vi behöver reformera upphovsrätten. Idag är det så att vi har ingen inre digital marknad. Sådana här företag som, om vi säger Spotify eller iPhone den typen av företag får lov att jobba på 28 nationella marknader istället för en gemensam marknad. Det här är någonting som EU-parlamentet kommer ta ställning till. Vi kommer reformera upphovsrätten nästa period. Då vill vi i Piratpartiet dels skapa en digital inre marknad så att kreatörer får större möjlighet att tjäna pengar. Och så vill vi också legalisera fildelningen. För det kommer komma upp på EU-parlamentets bord. Dra hela partiet fram. Ja. Vi ska släppa in Fi och Soraya Post. Varsågod. Ja, jag skulle vilja säga så här att det är väldigt, väldigt mycket som behöver ändras om i EU. För det första så måste det bli en demokratisk utveckling åt rätt riktning. Alltså, demokrati är inget begrepp som faktiskt håller sig på samma nivå. Och det är faktiskt ingen garanti för att varje människa ska få sina rättigheter tillgodosagda. Vi har sett förut i demokratins namn hur rasister och fascister växer upp, tar över, utrotar 6 miljoner jordar, 1 miljon romer,
homosexuella. Det är det skarpa läget vi står inför idag. Och jag vill då påstå att det är för grund av att det har varit en svag politik som har lett till en svag ekonomi som automatiskt sådana krafter utnyttjar och skuldbelägger människor. Och det är alltid de människorna som är längst ner på skalan när det gäller politik, höger eller vänster eller mitten. Det spelar ingen roll. Det är de svaga grupperna man pratar om jämt. Istället för att faktiskt prata om svaga strukturer åt vissa grupper i samhället. Så vad Feministiskt initiativ kommer att verka för i parlamentet. Vi har ju vår slogan naturligtvis. För att vi ska få vår politik så måste vi ha ut rasisterna. Och vi måste komma in alltså, in med feministerna. Det måste till en politik som bygger på jämställdhet, en självklar mänsklig rättighet. Vi måste ha en politik som bygger på jämlikhet, som är en självklar mänsklig rättighet. Vi pratade om kränkningar av mänskliga rättigheter förut när det gäller nätet och sådär. Hur är det då när det gäller det som alla vi är bundna av? Europakonventionen är till exempel inkorporerad i svensk lag. Vi har erfarenheter från historien där vi tillsammans, hela samfundet faktiskt skrev på den allmänna förklaringen om människors lika värde. Det är tomma ord. De är 66 år gamla nu. Jag tycker och FI tycker att nu är det dags att det är det som får styra vår demokrati och politik på agendan. Först och främst i Bryssel. Sen kan vi utgå ifrån allting annat. Människan i fokus. Se till så att alla människor har lika mycket värde. Oavsett kön, sexuell orientering eller funktionsnedsättning. Det är prio. Utifrån det ska ekonomi och allting annat. Vi får bryta där. Vi ska alldeles strax avrunda det här. Jag har en sista fråga. 2004 när EU utvidgades och tog in 10 nya östeuropeiska länder så var oron stor för att det skulle kunna leda till social turism, som man kallade det. Att de nya medlemsländernas invånare helt enkelt skulle komma hit och leva på vår välfärd. Göran Persson varnade för detta. Hur har det blivit, tycker du, Marita Ulfskog? Jag tror att han ångrar sitt ordval, och själv har jag aldrig använt begreppet social turism. Vi är starka anhängare av varit hela tiden utav den fria rörligheten. Sen har det kommit tillbaka diskussioner i olika omgångar. För oss har det varit så otroligt viktigt att denna fria rörlighet manifesteras i att man ska kunna komma från vilket EU-land som helst och arbeta i Sverige och få samma löner, samma villkor som den som kanske alltid har bott i Sverige som gör samma jobb, alltså lika behandling. Hela vårt resonemang är lön, och det är den stora stridsfrågan fortfarande, eftersom det finns en annan hållning då från framförallt Moderaterna, där man inte vill ha de fackliga rättigheterna, utan där marknadens friheter hela tiden går före de människor det handlar om. Vi måste avsluta. Kort replik från Gunnar Hökmark som tillhör Moderaterna. Marita Ulfskog skrev under den skrivelse till riksdagen som ville ha övergångsregler för Sverige när det gäller den fria rörligheten. Och det byggde just på det som man frammanade som att det skulle bli social turism. Det var inte någonting man sa en gång, utan det var någonting man ville skulle bli till politik och hindra det. Ni blev nedröstade och det visade sig att det blev inte social turism. Och sen har vi hört skräckpropaganda gång på gång. Jag tycker det är dags att vi talar om för varandra att det är väldigt bra med den fria rörligheten. Det är bra för att säkerställa att Europeiska unionen ska vara öppet för alla. Att vi ska se till att överbrygga klyftor. Och vi ska se till att alla som arbetar i Sverige gör det enligt den lagstiftning vi har i Sverige. Som innebär att man ska ha lön som motsvarar det som är de svenska kollektivavtalen. Gör inte skrämselpropaganda om detta, utan gör så, Marita. Välkomna alla människor som vill komma hit. Där sätter vi punkt för den här delen av debatten. Vi har en kort fråga kvar, men först ska vi gå över till Berang, Lena och Malvina. Tack så mycket, Karin. Och jag står ju här med Lena och Malvina. Och efter pausen så ska vi faktiskt prata mer kring... Ja. Vilka tankar du har bland annat, Lena, kring debatten som har förts. Och vi kommer även ta upp lite av tittarnas reflektioner. Dessutom så ska toppkandidaterna få möta en ganska orolig sportprofil. Storsnusaren Robert Laul. Vi är alldeles strax tillbaka. Var med oss då.
Du kollar på partiprogrammet där vi under en lång debatt fått möta partiernas toppkandidater inför EU-valet. Lena, nu är debatten över. Det var ju en riktigt livlig debatt, eller vad säger du? Alltså, nu, egentligen så tycker jag det är lite pinsamt att säga det här eftersom det är vårt arrangemang. Men jag måste säga att det här var faktiskt den bästa EU-debatt som jag har hört i Sverige. Och det kommer från en person som har bevakat val och debatter hur länge? Skälen är två. Dels var det väldigt ideologiskt, men det fanns också, det var väldigt på en konkret nivå. Och särskilt hette det till om datalagringsdirektivet, den ekonomiska krisen och EUs klimatmål. Det var jättespännande att höra. Tack ska ni ha. Och för dig som har varit med och bevakat liksom debatter längre, är det ofta så här nära inpå val, att det blir liksom hetare och folk blir, eller partierna blir tydligare i sina åsikter? Ja, så är det, men det behöver inte betyda att debatterna blir bättre. Det går inte hand i hand. Det går inte hand i hand, okej. Tack så mycket Lena. Malvina, vad säger tittarna då? Vilka reaktioner har vi tagit del av? Kan vi ta del av? Jag tycker det, man har ju sagt att intresset för EU och det här valet har varit svagt, men om man tittar på engagemanget för den här debatten på både på Twitter och i vår chatt så har det varit enormt. Folk har engagerat sig oerhört och kommit med många bra inlägg. Så att, jag skulle säga att det har varit en väldigt spännande debatt och väldigt spännande att se vad folk skriver här i chatten också. Tack så mycket Malvina. Men det är inte slut än. En av de frågorna som rör många svenskar och som berör många svenskar är just det här med användandet av snuset. Vi har ju många snusare i vår redaktion bland annat, och jag vill inte peka ut vilka de är. Men i vilket fall, en av de som är rejält orolig är Robert Laul. Kolla på detta. Hallå, hallå, Robert Laul heter jag, reporter på Sportbladet, på Aftonbladet. Rutinerad snusare som jag är sen 22 år tillbaka, har jag ett par mycket enkla och konkreta frågor här. Och hur blir det egentligen med snusets framtid? Kan det bli stopp på alla de här skräcklarmen som kommer från EU om att snus ska förbjudas och att det ska förändras? Och här ska det inte bli så jävla mycket dyrare heller, snuset. Det skulle jag vilja att ni svarar på. Tack så mycket. Tack för det, Robert Laul, säger jag. Det där är ju en orosfråga ifrån djupet hos svenskarna. Jag vänder mig till en veteran, Marit Paulsen. Kan EU, reda ut det en gång för alla, kan EU nu ta ifrån oss vårt svenska snus? Det verkar Nej, vara en fråga som är därför att vi har ett undantag. Och därför har både jag och väldigt många andra sagt att ha snuset ut på den inre marknaden. Det är jäkligt dumt, för då blir det en europeisk fråga. Snuset är svensk, ska fattas beslut om i Sverige. That's it. Miljöpartiet, Robert Laul var nervös för att det ska bli dyrare. Kan EU göra snuset dyrare? Nej. Hörru du, jag har faktiskt slutat snusa för ganska länge sedan. Men jag håller med Laul att risken för snusarna är ju snarare att det blir dyrare. För varken vi i de rödgröna eller den borgerliga sidan verkar vara något annat intresserade av snuset än att höja skatten på det. Där tackar jag för att ni kom hit ikväll och lämnar över till Brang. Tack så mycket. Men det är inte riktigt över än, för efter partiprogrammet så kommer ju eftersnacket på Aftonbladet TV. Så se till alla tittare att kolla in det. Och nu innan vi går över till eftersnacket så ska vi faktiskt lyssna på lite musik med Martin Stenmark. Och en applåd till alla toppkandidater innan vi bjuder ut Martin Stenmark. Och till publiken och alla tittare. Martin Stenmark ska köra sin låt som heter När änglarna går hem. Tack så mycket för ikväll och vi ses snart igen. Vänner, då kör vi. Är du, känner du nöjd? Då kör vi. Jag har ännu en gång stått längst ut på en kant, men när jag ska hoppa stannar tiden och filmen spelas upp igen.
den på dig. Hör i hjärtat börjar slå där inne igen. En känsla som jag glömt för länge sedan. Det jag såg var ögonen som till slut sa sanningen. Och någonting händer, det brinner inom mig. När änglarna går ut. Tror du slut? Tror du att vi två är vi? Kanske kommer vi aldrig någonsin veta. Hej, vårat slag. Jag vill att
Svenska Dagbladet. Ja, tack. Varmt så mycket. Välkomna. Tack, tack. Vad är spontana reaktionen så här efteråt? Ja, jag måste opponera med Lena Melin då. Inte bara för att hon är från Aftonbladet, utan för hon sa att den var fantastisk. Jag tycker nog att den var lite trärig. Och det, är ju så, det blir ju så ofta med EU-frågor och EU-debatter att för oss det är lite svårt att orientera sig. Var är höger och var är vänster? Var går skiljelinjerna? Man brukar prata om att det finns pragmatiska federalister i alla de här debatterna. Och det gör det, därför att alla är federalister när det kommer till deras hjärtefrågor. Mm. Och det kan vara lite svårt att urskilja det, vad det egentligen är. Och ändå slängde de sig lite med höger och vänster. Ja, de försökte. Fast det blir oftare, tycker jag, oftare ett skällsord. Alltså, vänstern säger om höger och liberalerna säger om vänster. Mm. Men det är sällan något som man klär i någonting. Okej, Daniel, vad säger du? Spontana reaktioner så här efteråt? Jag hade lite så här fruktan, så här, 10 partier som ska ställa sig och debattera. Det kommer bli en mardröm. Vi har för många partier i Sverige. Men jag tycker att det låter väl kanske som att jag köpt dem. Men jag tycker att det blev en bra debatt faktiskt. Sen är det såklart att man kanske inte får klart för sig vad det egentligen handlar om. Men det tycker jag sällan man får i en partiledare eller en debatt överhuvudtaget. Precis, det blir för många egentligen, ja, för att man ska kunna urskilja. Men till deras fördel ska vi säga så att de var ganska taggade allihopa. Och det är roligt när det är en hög energinivå och många som vill komma fram. De här som är lite nyare namn, för min del i alla fall, de var lite mer dämpade. Ja, det är kanske naturligt. Vi ska totalt penetrera den här listan av kandidaterna, hur de har skött sig eller potentiellt och kanske inte har skött sig. Men vi måste ju börja med, det var ju en lottning, lite annorlunda uppsnack och upplägg. Fräsch tycker jag, också kanske möjligtvis köpt det som Aftonbladet. Men man fick välja en liten nummerlapp ur en hatt. Och då var det som så att den lappen du tog var inte den platsen du skulle få, utan i då den här numeriska ordningen fick man välja var man ville stå. Vad tyckte ni, hur blev det? Det var ju då Adaktusson som fick, Kristdemokraternas Lars Adaktusson fick då nummer ett och så fick han välja först. Vad säger du? Var det inte Christian Engström? Piratpartiet? Ja, det kanske det var. Förlåt mig. Berätta, han, hur upplevde han, du? Han sa ju då att han är ju inte ett högerparti, eller han företrädde inte ett högerparti, han företrädde inte ett vänsterparti, så jag ställer mig i mitten. Och sen så blir det då typiskt svenska konsensussökandet att alla fyller ut då på sidorna bredvid honom. Hökmark till höger och Ulskog till vänster. Men visst, det blir ju inte det här liksom blocktänkandet som man ofta ser i agendadebatter och liknande, där man liksom ställer oppositionen mot regeringen. Mm, det tar block. Ja, precis. För det existerar ju inte i EU-valet på det sättet. Nej. Utan det är ju partier med helt egna agendor som inte behöver ta någon hänsyn. Vi ska inte bilda någon regering ihop, utan vi ska åka ner och driva våra hjärtefrågor. Ja, röj. Vet du vad? Vi ska gå direkt ner till Grand Central igen. Aftonbladets reporter Annika Karlsson är ju självklart på plats och nu står hon med Gunnar Hökmark och Marita Ulfskog. Varsågod över till dig. Marita Ulfskog, hur tycker du att debatten här gick ikväll? Den var ganska tuff. Jag hoppas att den var begriplig. Själv var jag glad att rösten höll hela vägen. Gunnar Hökmark, hur tyckte du debatten gick? Tyckte ni gick bra, 10 olika debattörer, men ändå visade att varje parti står för lite olika saker. En del av de grejerna är mer gemensamma än vad den blir synligt så här kort, och sen så är det tydliga skillnader också. Jag tycker det var bra. Hur var det för er att mötas nu efter Agenda? Ja, det är samma sak som då. Gunnar Hökmark som tillhör den stora gruppen som har styrt och ställt i 15 års tid i EU-parlamentet och dessutom högerregeringar nästan hela Europa. Han är nöjd med att vi nu efter den här krisen har 26 miljoner öppet arbetslösa. Jag är inte nöjd. Det är en hård konflikt mellan oss där. Vad säger du, Gunnar, om detta? Jag kommenterar inte det. Tror ni att någon är nöjd med arbetslöshet? Det som jag vill föra en debatt om, men det, jag tror i verkligheten ibland socialdemokratins värsta fiende, som jag tror Olof Palme sa en gång. Verkligheten är den att ett antal regeringar, de flesta socialistiska, ledde Europas länder, till exempel Spanien och Portugal, in i en djup kris. Men det som är minst lika viktigt är att vi kan ju förändra detta. Därför att det är det vi ser i länder som till exempel Sverige och Tyskland, har vi lyckats få fram fler jobb. Men det är tråkigt att just den politiken kritiseras väldigt hårt. Men jag tycker det är bra att den här skiljelinjen kommer fram. Jag skulle vilja be alla som deltar i debatten, tro inte att motståndaren är ondsint bara för att man inte har samma uppfattning. Ja, det var många skiljelinjer som kom fram här. Det var många, det blev tydligt vart många står. Jag tänkte att ni fick ju ganska mycket kritik från bland annat Peter Eriksson om att ni moderater inte är beredda att ta ansvar för framtiden och miljön. Peter Eriksson har ju sin syn på miljöpolitiken, men han är inte den enda. Jag pekar bara på det att i Sverige har vi gjort
en miljöpolitik som bygger på vår inriktning och vi är ledande när att minska koldioxidutsläppen. I Tyskland gör man nu det som Miljöpartiet vill, nämligen avveckla kärnkraften. Och nu får man en återgång till brunkol och naturgas. Det är väldigt olyckligt. Vad säger du om det, Marita Ulfskog? Moderaterna och den konservativa gruppen har ju varit väldigt negativa till de klimatpolitiska förslagen. Det har funnits en del röster i den konservativa gruppen som har tyckt som vi. Men Gunnar Hökmark och Alf Svensson ytterligare några, de har varit demonstrativt negativa rakt igenom. Vi har olika uppfattningar här. Man litar på marknaden, man vill inte göra ordentliga insatser och vi andra står emot den uppfattningen. Men han är nöjd även där. 26 miljoner öppet arbetslösa skyller han på några få länder i Europa som under en kortare tid har varit socialdemokratiskt styrda. Istället för att titta på de stora dragen. Vad har hänt med den oreglerade finansmarknaden? Hur har det mötts i Europa i de konservativa regeringarna och den stora grupp i EU-parlamentet som man har tillhört under lång tid? Man kan svåra väldigt mycket i den politiska debatten när man hittar på om motståndarna. Jag har röstat för att vi ska minska koldioxidutsläppen med minst 40%. Hittar han på Marita Ulfskog? Hittar du på? När vi senast hade vår omröstning om klimatmålen, det som ska vara parlamentets bud förhoppningsvis till det här globala klimattoppmötet 2015, då valde Gunnar Hökmark och hans kompisar att rösta nej till i princip allting som var föreslaget. Och sen såg de att de skulle förlora väldigt kraftfullt, att det var en stark majoritet. Och då valde de att rösta ja i slutomröstningen. Det tycker jag är att taktisera inför väljarna. Gunnar Hökmark, du himlar med ögonen här. Ja, jag blir faktiskt trött med detta ständigt påhittande. Jag har respekt för socialdemokraternas uppfattning. Vi skiljer oss i den här frågan. Att de vill ha ett antal olika mål och vi vill ha ett prioriterat mål. Där finns en skiljelinje. Och den kan vi gärna debattera och diskutera. Men det är ju inte så att... Det är nästan som att Marita Ulfskog är lite besviken för att vi vill minska koldioxidutsläppen. Det har varit roligt att ha någon att måla ut som en demon. Men nu är politiken inte så enkel. Men vi har de här skillnaderna. De vill ha många prioriteringar. Det är tydligt att ni tycker olika i den här frågan i alla fall. Jag tänker nu inför EU-valet här nu. Vad hoppas ni på här de här sista dagarnas kampanjande? Jag hoppas att det blir en bra debatt. Jag hoppas att Gunnar Hökmark kommer till insikt. Jag hoppas att vi socialdemokrater blir största grupp i EU-parlamentet. Vi är näst störst nu, 194 stycken. Och då kommer vi att kunna ändra på en massa saker. Ta tillbaka fackliga rättigheter, pressa tillbaka massarbetslösheten, driva en ambitiös klimatpolitik. Och Gunnar Hökmark, vad hoppas du på? Jag hoppas framförallt att vi får en klar bild av de skiljelinjer som finns. Att vi också har en debatt som präglas av respekt och förståelse. Och sen skulle jag vilja också en annan sak. Att de som befinner sig i de ansvarsfulla politiska partierna i Europa visar de skiljelinjerna så att väljarna vet att man kan göra skilja genom att rösta. Därför att det är det bästa sättet att hålla undan de främlingsfientliga, de extrema grupperna. Att vi visar att det finns en politik som kan föra Sverige och Europa ut ur krisen. Tack så mycket Marita Ulfskog och Gunnar Hökmark och tillbaka till studion. Tack för det Angelica. Vi ska tillbaka ner till dig om en liten stund och direkt från Grand Central i centrala Stockholm och föra fler kommentarer och intervjuer från de som har medverkat i denna EU-debatt som då Aftonbladets politiska expert och kommentator Lena Melin har benämnt som den bästa EU-debatten. I Sverige. I Sverige. Vi utvecklar, vi vill höra. På vilket sätt? Jag tyckte att det kombinerade två grejer. Dels var det i vissa frågor väldigt ideologisk och det är alltid uppfriskande. Men den var samtidigt konkret som man begrepp vad det handlar om. Och det tyckte jag var en kombination som faktiskt jag aldrig har hört. Mm. Vi har inte hunnit prata så jättemycket här, men vad säger ni om stämningen? Du var ju där på plats och vi har då tittat på datorn. Men vad kände du där? Det var ju en tät stämning kan man säga, för det var väldigt varmt. Men det var också så att alla debattdeltagare var ju väldigt taggade. Och det märkte man ju, alla tog ordet, förutom kanske då Sverigedemokraternas man i början. Han förstod inte riktigt att han måste ta för sig själv. Nej, okej. Okay. Vad säger du, Maria?
Ja, jag tänkte på de här som vi såg sist nu, det här paret Hökmark och Marita Ulfskog. Jag tror inte de kramades efteråt. Och det verkar som att det är något som trissas upp. De har ju varit i luven på varandra tidigare. Och kanske inte främst av politiska skäl, utan det är någonting annat där. Och man skyller den ena på den andra. Jag måste säga att jag har allt mer svårt för Marita Ulfskog. Inte minst därför att jag tycker hon gör generaliseringar. Och hon hade några sådana här svängar där hon sa, ni karar i mitten. Och det har ju ingenting med saken nu. Jag kunde lika gärna vara kvinnor som stod där och hade den sortens politik. Okay. Och det tycker jag att det gör lite lätt för sig. Det är inte riktigt hedligt. Vi ska gå in om lite mer. Men jag är nyfiken med Lena, vad säger du? Kände du att det är val snart? Att det liksom är på gång här nu? Ja, det är ju verkligen snart. Idag är det onsdag och det är på söndag är valet. Så det är verkligen inte många timmar kvar. 100 timmar tror jag imorgon stod det på något pressmeddelande från Moderaterna. Vem tycker du gick som vinnare ur debatten? Jag korar inte gärna vinnare, men jag tyckte de flesta gjorde väldigt bra ifrån sig utifrån sina utgångspunkter. Mm. Var det någon som blev lite så här överraskning, som du kände, oj, här händer grejer? Jag har aldrig sett Lars Adaktusson debattera förut, så att för mig var det en liten överraskning att han var så pass driven. Mm. Ja. Vad tyckte du om, vi hade ju några nya personer ändå ute på banan, du nämnde då Sverigedemokraterna, Soraya Post, har jag från Feministiskt initiativ har jag heller aldrig hört debattera, och hon har ju vissa framställt som att hon kan ingenting om någonting, och det tyckte jag att det verkar som hon gjorde, alltså hon kan saker. Och sen hade vi också Kent Johansson, kanske för många ett nytt ansikte, Centerpartiets kandidat. Ja, för många är han säkert ett nytt ansikte, dock inte för mig, och jag vet att han kanske inte har den här expressiva utstrålningen, men att han är väldigt påläst och kunnig inom de frågor som han verkar. Om man tittar lite kort här nu utan att gå igenom alla, och ni ska också få se vad ni tycker strax, men Christian Engström var den då som fick välja plats från början, gick och ställde sig i mitten. Tyckte du att han levde upp till och fyllde ut den platsen? Nej, och han har kanske inte, som han själv sa, så ägnar sig de åt väldigt, ganska få frågor inom hela den flora som EU-parlamentet verkar inom. Och han, så att han är inte van att ta plats, så han gjorde inte det idag heller så särskilt mycket. Okej. Malin Björk, vad tycker du om Vänsterpartiet? Ja, ytterligare ändå som jag inte har sett debattera tidigare, därför att hon är ju tjänsteman för närvarande. Och jag tyckte att, ja, eftersom jag inte hade någon bild av henne direkt, så måste jag säga att jag tyckte ändå hon lyckades väl. Och så Sverigedemokraternas då Peter Lundgren. Du nämnde lite kort om innan. Tyckte du att han kom fram sen vidare i debatten? Inte särskilt, men han var ju den enda som försökte vara rolig i alla fall. Ja, det här med att matsvinnen märks att jag äter upp det jag har. Och sen så har vi har ju tre stycken som ändå sticker ut i sammanhanget. Peter Eriksson, Marita Ulfskog och Gunnar Hökmark. Visserligen också kanske då Marit Paulsson, som är ganska debattvana och som kan det här. Tyckte du att det märktes att de visste mer eller kände att de var mer hemma? Ja, alltså det var ju väldigt Gunnar, särskilt i början av debatten så var ju Gunnar Hökmark verkligen på. Marit Paulsson tyckte jag utifrån att hon gjorde ett ganska blekt framträdande för vad hon. Men hon sa att hon hade ont i ryggen, så det kanske berodde på det. Ska vi se så jag inte har glömt någon här. Peter Eriksson, kommentera gärna hur du tyckte han. Jag noterade att han gjorde två stycken ganska snabba attacker, om jag får uttrycka mig så här sammanhanget, mot både då Moderaterna och Socialdemokraterna i övervakningsfrågan. Tycker du att han kom ut på ett bra sätt? Ja, det tyckte jag. Det tycker jag faktiskt att han gjorde. Han kunde säkert ha tagit åt sig en. Uppenbarligen hade han ju halkat efter tidsanvändningen någonstans i mitten. För att, då påpekade Karin Magnusson, som var debattledare, att han måste få säga någonting för han hade sagt för lite. Så att, och det brukar inte vara Peter Erikssons problem. Utan han brukar snarare ta för sig för lite för mycket. Okej, härligt. Nu har Lena Melin fått samman. Nu har vi gått igenom hela listan. Vad är helhetsintrycket från er? Tyckte ni att någon stack ut? Men jag tycker att det som är talande för den här debatten och liksom för EU-debatten överhuvudtaget är ju att alla vänsterpartier och liksom mittenvänsterpartier vill ju att Gunnar Hökmark ska vara den stora skurken. Så i den första delen av debatten så blir ju Peter Eriksson den stora segraren. Han får prata om miljö- och klimatfrågor och han får prata om övervakning på internet. Det är det jag tycker han gör bättre än vad Piratpartiet gjorde. Jag blev överraskad att Christian Engström var så pass blek i den ämnet som borde vara hans hemmaplan. Och sen så blir det social trygghet och socialt protokoll och hela det där. Och då blir ju Marita Ulfskog och taggar upp där och liksom
tar oppositionsrollen där. Och då blir alla de andra partierna att spela någon sorts andra fiol. Mm. Jag tänker att det här är ju särskilt de här enfrågepartierna som man vill ändå få säga att FI, SD och Piratpartiet är. De väntar ju bara för att säga sina one-liners. De har ju inga långa politiska program för någonting egentligen. Så det här post är väl kanske den som är lite mer genomtänkt av... Även fast hon fick igenom, eller hon berättar också för Feministiskt initiativ slogan här. Precis. Färre rasister och fler feminister. Ja, precis. Vad tycker du, Maria? Tycker du var någon som stack ut eller kände att någon var riktigt het? Ja, temperaturen var ju hög, så det var väl hett i någon mening. Men jag tycker inte att det var så rolig debatt. Jag tycker att det var lite slätstruket och lite sådär trevande. Att det var inte riktigt någon tydlig clash, man såg inte. Men det som blir huvudnumret är ju motsättningen mellan Ulfskog och Hökmark. Och det är det lite grann alla väntar på. Vi har sett de tidigare agenda och de har liksom börjat trissa upp och så förväntar man sig att det ska hända någonting. Och så blir det ingenting av det. Delvis därför att jag tycker Ulfskog inte riktigt respekterar debattordningen och hur man uppför sig. Mm. Jag tycker inte att det kom inte riktigt fram vad skillnaderna var. Nej. På grund av det. Okej, okay. Då ska vi ta och gå ner till Grand Central igen, till Annika Karlsson, Hellenierika Karlsson, för nu har ju du med Hanna Olsson som då är samhällschef på Aftonbladet. Hanna, vad säger du? Ja, Hanna, vad tycker du om debatten? Jag tycker att det var en väldigt livfull debatt faktiskt. Och det är nog mycket beroende på att jag såg den här live. Det var många som kommenterade det efteråt också. Att det är en speciell känsla att få se de här debattörerna så nära varandra. De är så många. Man kan se varenda blick. Man kan höra när det viskas. Och det gör att det blir väldigt spännande att faktiskt vara på plats och uppleva det här. Sen tyckte jag att det var väldigt bra debatt. Det var spännande ämnesval. Det var konkret och bra faktiskt. Jag är förvånad. För att vi var många som pratade om att det kanske skulle bli kaosartat. 10 personer. Det var väldigt mycket folk här från partierna också. Men de höll sig ändå rätt lugna om man jämför med förra veckan när Andersson och Borg var här och partisterna skrek och tjoade så att man nästan inte hörde vad de sa. Men det var, jag tyckte det var väldigt bra. Det hettade ändå till flera gånger i alla fall i debatten. Hettade det till tillräckligt mycket? Blev det tydligt var partierna står? Ja, alltså väljare brukar ju inte gilla när det hettar till. Det är ju väldigt mycket vi journalister som gillar när det hettar till och när det blir attacker och när det blir bråk efter sändning och sådär. Men ja, jag tyckte att det var bra att det hettade till och att man faktiskt märkte vilka som stod på olika sidor. Så. Vilken fråga tycker du var den mest spännande här ikväll? Jag tyckte väldigt mycket om den här integritetsdebatten för att det var länge sedan jag hörde den. Alltså den var ju väldigt levande då inför förra EU-valet 2009, men sen har det ju varit lite lugnt och Snowden-affären och så har ju faktiskt inte rört upp det här dammet, i alla fall inte i Sverige som man hade kunnat förvänta sig. Så jag tyckte att det var en väldigt bra integritetsdebatt. Någonting som du tyckte var mindre bra om man tänker till att det inte blev tydligare vad de står i frågorna? Ja, jag kan ju vända mig emot att man skämtar bort frågan om matsvinnet som ändå är en väldigt stor och viktig fråga som Sverigedemokraternas kandidat gjorde där och bara drog ett skämt om sig själv. Det är väl inte riktigt det man vill höra som väljare. 100 timmar innan EU-valet som det faktiskt är. Vad hoppas du på nu de här sista 100 timmarna innan EU-valet? Jag hoppas på ännu mer tydliga konfliktlinjer. För att jag tror att det ändå gynnar debatten att man får se tydliga linjer. Alltså det är flera saker som vi har framför oss. Redan i morgonbitti så debatterar Stefan Löfven och Fredrik Reinfeldt i Godmorgon Sverige. Sen har SVT en debatt på fredag. Och ja, de kommer mötas på alla möjliga ställen och det tror jag bara är bra. Tack så mycket, Hanna Olsson. Tack så mycket för det där nerifrån då, Grand Central. De här ämnesvalen har vi ju pratat lite om. Det var 3 stycken huvudämnen som debatterades. Det var övervakning på internet, det var social trygghet från kris till jobb och också då klimatfrågan, miljöfrågan. Tycker ni så att vilken av de 3 debatterna tycker du blev den mest spännande och mest intressanta ur väljarnas synpunkt? Nej, men jag tyckte det var 3 frågor som där det verkligen hettade till och där det blev den ideologiska skillnaden kom fram och det trots det handlade om konkreta frågor och det heter både datalagringsdirektivet, det var den ekonomiska krisen, alltså socialtrygghet och den ekonomiska krisen i EU och som var ytterligare en fråga som just nu har lämnat mitt huvud. Mm, just det. Och sen så var det också klimatfrågan, miljöfrågan. Ja, klimatmålen. Vad tar ni med från de här 3 olika? För det blir ju nästan som lite 3 minidebatter i en istället för att man avhandlar kanske 10 ämnen eller fler. Så att säga. Var det ett bra grepp? Vad säger du då? Ja, men jag tycker att det var ett bra upplägg. Det var ju bevisligen de frågorna som
de unga väljarna ville ha svar på. Vi har gjort den här mätningen och tittat där. Så att, jag tycker ofta att de här agendadebatterna blir ju väldigt hattiga, att man ska mata av väldigt många ämnen. Här får man ju med väldigt mycket. Vi ser, i den här sociala trygghetsfrågan till exempel, så hade vi allt från romers situation till hur man ska gå från arbetslöshet till jobb i Europa. Så att man får ju med väldigt mycket i de här ämnena ändå, men man har någon sorts överbyggnad eller paraply. Mm. Marie, vad tror du att väljarna tar med sig om man sitter hemma och tittar på sån här debatt? Vad tror du att de tar med sig från den? Alltså jag har ju det här intrycket av att det var väldigt splittrat och tror jag för väljare svårt att riktigt orientera sig. Vad är då liberal och vänster och var går skiljelinjerna? Det var ju också så att de fastnade mycket i du röstade så här den gången och du röstade så här. Ja, men nu då, vad är det ni vill? Vad är nästa steg? Vad tänker ni? Om ni nu får förnyat förtroende, vad är det ni vill göra med EU-samarbetet om man ens vill vara med i det? Och det saknade jag. Och det brukar ju vara sånt som väljare säger. Det vill vi höra mer av. Inte att ni bråkar om vad det som har varit och vem som hade skulden för vad, utan vad vill ni då? Vad säger du om det, Lena? Det är lite svårt. Det är ju de här grupperna då i Europaparlamentet och huruvida man då i föredragande potentiellt får med stort inflytande. Man måste tillhöra en grupp för att ha en inflytande i princip överhuvudtaget. Är det liksom begripligt? Spelar det någon roll i sådana här debatter? Eller är det viktigt vad kandidaterna tycker, så att säga? Alltså det är ju problemet med alla politiska debatter, att de rör sig ju ofta in på en nivå som vanliga väljare har väldigt svårt att hänga med. Därför att man måste ha diverse förkunskaper. Som till exempel om vi tar det här med EUs klimatmål, så är det ju så att EU-parlamentet har bestämt att de vill se ett bindande klimatmål med minskade utsläpp av växthusgaser, framförallt koldioxid, med 40% fram till 2030. Mm. Det är parlamentet naturligtvis inte helt överens om, men det är en majoritet som har klubbat igenom det. Mm. Eller förlåt mig, och sen kompletterat det med två undermål som om effektivisering av energiförsörjningen och andel förnybar energi som ska finnas. Ska in i systemet, ja. Och vi ska ha tvättmaskinen på nätterna bland annat och för energieffektiviseringen. Och det tyckte jag, det, om man inte vet det från början, då är det lite svårt att hänga med vad de här debattörerna säger. Vad säger du? Ja. Jo, det är det. Alltså, i EU finns det ingen regering och ingen opposition, utan det beror på vilka grupper som går ihop med vilka. Och det kanske man inte vet. Och det gör det också lite svårare att begripa. Men vad är jag röstar på? Ibland hänger de med den gruppen, ibland är den gruppen med den. Och då blir det kanske ännu mer otydligt. Vad säger du, Daniel? Jag tyckte jag följde det här också på sociala medier och på Twitter. Jag tyckte det var ett väldigt, väldigt hårt tryck trots allt kring den här debatten och många inflikade egna kommentarer. Mm. Alltså, tror du att man ändå fick liksom, gjorde någonting begripligt, så att säga, i den här diskussionen? Man brukar ju säga att ett EU-val är liksom väldigt mycket ett mobiliseringsval för de egna väljarna. Och det tror jag är förklaringen till att Gunnar Hökmark och Marita Ulvskog ställs mot varandra hela tiden. Det är ju att socialdemokrater hatar Gunnar Hökmark och vice versa. Moderater hatar Marita Ulvskog, men de är hyfsat populära i sina egna partier. Är det så? Är Marita Ulvskog populär i Socialdemokraterna? Hon står ju ändå etta, så det utgår jag ifrån. Det behöver inte betyda något. Och det är klart att vi märker att valtemperaturen ökar ju också, så att den här typen av diskussioner och debatter blir ju väldigt viktiga. Vi har ju sagt de här 100 timmarna Nu var ju det här första debatten, och precis som Hanna Olsson då nämnde så kommer det flera nu debatter. Så att säga, blir det så att man för fram ungefär samma argument i varje debatt? Är det så liksom det politiska spelet blir, eller vad säger du? Alltså den nästa så att säga, toppkandidatsdebatt, den kommer ju vara SVT då på fredag kväll. Och jag vet, har ingen aning om vilka ämnen de har valt. Och det tror jag inte någon vet utanför SVT-huset än så länge. Nej. För de brukar inte berätta det i förväg. Men så att det kan ju hända att det inte alls blir samma upplägg på den, alltså på de konfrontationer. De typer av debatter. Nej, men det är precis som Daniel sa, så det är klart att de här två vill ju bråka. Mm. Men vinner de inte lite på så att säga, både och på att bråka sinsemellan? För det blir ju också så att de får ju mycket livsrum och mycket utrymme. Är det inte så? Jo, verkligen. Så vem är största förloraren på det då? Är det Miljöpartiet eller vem är det? Ja, men jag tycker Miljöpartiet tog sig bra för här i den här diskussionen, tycker jag. Det blev som att Peter Eriksson var oppositionsledare delvis. Marita Ulvskog var ganska blek i början, tycker jag. Och hennes problem också när hon diskuterar socialt protokoll och lex Laval och sånt där, är att, som jag tycker liksom, som oberoende socialdemokrat, är viktiga frågor med arbetsrätt och sådär, är att hon inte har några riktiga exempel på
hur det ser ut i verkligheten. 2009 när hon valdes in så hade man ju med sig ett bemanningsföretag som hyrde ut lettisk arbetskraft väldigt billigt. Och det blev liksom Marita Ulvskogs våg som hon seglade in på, att så här kan vi inte ha det i Sverige. Nu har inte Socialdemokraterna sånt där, utan det blir liksom väldigt programmatiskt både från dem och Moderaterna. Politiken tar liksom ingen utgångspunkt i verkligheten, så att säga. Mm. Det tycker jag är problematiskt. Man har talat en hel del, framförallt de sista två veckorna, att man talar om så här höger politiska åsikter som liksom marscherar fram genom Europa. Man talar om en potentiell att det ska komma än fler då som är högerfalangen in i Europaparlamentet. Och jag noterade att Aftonbladets Martin Ågård, han kommenterade debatten ikväll och tyckte att det enbart var egentligen Ulvskog och Soraya Post som fick in det här, pratade om växande fascismen och rasismen i Europa. Hur tycker ni att den frågan kom fram? Det är ju många som jag tycker den är väldigt, väldigt viktig. Absolut, men problemet är att svenska väljare har inte möjlighet att påverka det, utan vad vi kan påverka är vilka 20 ledamöter i parlamentet som skickas härifrån, så att säga. Och, och även om Sverigedemokraterna är väldigt högerorienterade, så de är inte längre nazister. Det tycker jag Folkpartiet har gjort väldigt bra i liksom förstadiet till valrörelsen, om man ska säga, har ju åtminstone försökt lyfta frågan. Vilken grupp kommer Sverigedemokraterna att sätta sig i parlamentet om de kommer in? Alltså att man försöker lyfta, ska ni samarbeta med Front National som är liksom ett antisemitiskt parti i ganska stor utsträckning? Just det. Och det tycker jag verkligen att Folkpartiet har burit de har gjort det väldigt bra, att de har lyft det och liksom förklarat att det är viktigt i vilken grupp man sitter, och vi kan ha ett parti som liksom är kostymklädda men tänker sätta sig med Folkpartiet är ju ofta bra på de där frågorna, och det är väl lite grann, Folkpartiet uttalar sig som de enda liberalerna på något sätt, och det gör de väl, och det visar också att det är ett problem när man pratar om höger och vänster på den politiska skalan, därför att det är inte så att ju mer icke-socialdemokratisk du är desto mer höger är, utan ofta så går ju skiljelinjen mellan vänster och liberaler, och det är väl därför som Folkpartiet ofta känner sig bekväma i den diskussionen och tar den platsen på ett bra sätt, och så har de ju en historia av att göra det väldigt väl. Okej, nu är 100 timmar kvar. Vi har vansinnigt spännande timmar framför oss. Lena Melin, vad tror du vi kan förvänta oss nu de här tiden fram till valet? Vad kommer hända? Ja, alltså det mest oväntade tror jag kommer hända på söndag, för det verkar som att inga partier har något riktigt, alltså dels själva valresultatet såklart, men också vad partierna gör under själva söndagen, för de har liksom lämnat det öppet och har inget förväg bestämt de flesta, utan då ska det de sista kulorna skjutas av, så att säga. Är det inga valvaker på gång? Eller hur menar jo, du? Jo, valvaker. Nej, jag menar på dagen. På dagen, vad som ska ske. In i slutspurten där. Vad tror ni vi kan förvänta oss de sista timmarna? Kommer vi, EU-valet är ju inte där jättekänt för att vara enormt passionerande och liksom så, även fast vi tycks som temperaturen höjs. Vad tror ni vi kan förvänta oss? Det är ju i väldigt stor utsträckning redan ett mobiliseringsval, och jag tror att det kommer märkas under helgen att man verkligen pratar med sina egna väljare varför det är viktigt att gå och rösta. Och då kommer det bli den här typen av gå och rösta för att annars så tar nazister eller fascister makten eller mörkermän på högerkanten överhuvudtaget. Det tror jag vi kommer se från väldigt många partier. Att det är en fråga som entusiasmerar. Och jag menar, till exempel Socialdemokraterna och Moderaterna, de toppar ju verkligen laget här nu för resterande dagarna. Och partiledarna är ute, Reinfeldt och Borg ska knacka dörr. Ena småstaden efter den andra besöks. Och det är roligt. Maskineriet sätts igång på alla. Vad tror du, Maria, avslutningsvis? Vad ser du de närmaste timmarna fram till valet? Att det blir roligare och att det blir allt fler som utav just högdjuren kommer vara med också och synas och tycka och prata om det. Risken med det är ju att de alltid trillar tillbaka hem till de nationella frågorna igen och bedriver nästa valrörelse redan nu. Just snyltar lite grann på den här valrörelsen. På tal om det är det som väldigt många pratar om. Hur betydelsefullt är EU-valet för kommande riksdagsval? Ja, det är jättesvårt att säga. Men jag tror det kan ju vara en fruktansvärd stämningssänkare för de partier som eventuellt åker ur. Det kan vara stämningshöjare för de som kanske tar ytterligare ett mandat. Men, så att det liksom betyder något för
den inre mobiliseringen så att säga, eller demobiliseringen. Ja. Men annars så tror jag inte att det har så stora implikationer på riksdagsvalet. Nej. Mm. Härligt, vi har så otroligt mycket mer kvar att prata om fram till valet på söndag. Jag är helt säker på att ni kommer bidra det. Och tack så mycket för att ni kom hit nu, i detta nu. Alltså, vi har alltså avslutat en fantastisk kväll på Aftonbladet. Vi har haft en historisk debatt här nere i partiprogrammet på Grand Central. Och vi tar och rundar av detta nu. Ni kan självklart se sändningen i efterhand. Gå gärna in och titta mer på vad man kommer att säga nu under kvällen och morgonen, olika personer, om vad de tyckte om debatten. Men vi rundar av ifrån här nu. Tack snälla. Aftonbladets TV-app. Där hittar du Aftonbladets alla program. Allt från nyheter, nöje, sport och krim. Ladda ner den.
Tyskland och vill nu ta steget ut i Europa. Eriksson är uppväxt i Strängnäs och vill ha sol, vind och vatten i EU istället för kol och stål. Marita Ulfskog har suttit i parlamentet sedan 2009. Hon har innan dess haft många tunga uppdrag i Socialdemokraterna. Ulfskog brinner för att stärka arbetsrätten och har beskrivit sig själv som mjuk och god inuti, fast lite taggig utanpå. Vänsterpartiets toppnamn Malin Björk har varit tjänsteman i Europaparlamentet sedan 2009. Hon är emot ett frihandelsavtal med USA. Hon gillar att dansa, hon har två guldfiskar och tycker inte att välfärden ska vara till salu. Gunnar Hökmark har två mandatperioder i Europaparlamentet bakom sig och siktar på tredje gången gilt. Han kampanjar med sin frihetsbuss, vill minska byråkratin i EU och säger sig ha verkat för frihet sedan 1952, då han föddes i Ystad. Förra gången fick uppstickarna Fi 2,2% i EU-valet. Men med människorättskämpen Soraya Post i toppen hoppas partiet nu på att vinna väljarnas förtroende. Post brinner för jämställdhet och hennes slogan inför valet är vår värld eller ingen värld alls. Matematikern Christian Engström har ett av Piratpartiets två EU-mandat. Han vill se ett fritt och öppet internet och tycker att Europaparlamentet innehåller lika mycket politiskt maktspel som tv-serien Game of Thrones. Under sin tid som programledare på SVT röstade Lars Adaktusson inte i några val. Nu gör han politisk karriär i Kristdemokraterna. Adaktusson vill se en schysstare asylpolitik. Han tycker att det är K1 i KD som är det viktiga och han gillar italiensk mat. Ja, där fick ni möta toppkandidaterna. Så här har det gått till. Vi har låtit Sverige tycker, som är ett samarbete mellan Aftonbladet och opinionsundersökningsföretaget Initio, fråga vilka ämnen svenska folket tycker är de viktigaste. 1243 personer har svarat och i åldersgruppen 18-30 ser resultatet ut så här. På tredje plats kommer frågan om miljö. På andra plats övervakning på internet. Och på första plats hamnade frågan om social trygghet. Då handlar det om hur Europa ska gå från kris till arbete. Berang. Lena, blir du överraskad över att det är just de här frågorna som de unga vill att toppkandidaterna ska debattera kring? Ja, det här med social trygghet tycker jag kanske är lite... Man brukar vara lite äventyrligare lagd när man är ung. Och du tycker inte det är så äventyrligt med andra ord? Nej, men jag tänker på liksom typ pensionen redan då. Det är lite väl trygghetstörstande tycker jag nog. Okej, okay, där ser man Lena. Jämför man med hela gruppen så ser faktiskt resultatet ut så här. Ett, sysselsättning. Två, social trygghet. Och på tredje plats, miljö. Där kom ju frågan om övervakning långt ner i listan. Över något som de tycker är viktigt. Varför?